Ja, kära vänner, så var det då dags igen. Utvecklingsförloppen runt om oss i omvärlden, de går med rasande hastighet. Och det handlar om optiken. Det handlar om att skapa bilder. Det handlar om att människor ska förstå. De ska börja gå av sig själva i sin egen förståelse. Att vilja veta. Och vad handlar det om i grund och botten här? Jo, det handlar om den djupa staten på ett globalt plan. Och den måste naturligtvis bekämpas koordinerat. Och det är också vad som sker nu. Men var och när är det egentligen lämpligt att göra vilken opinionsbildande insats, så att man inte står i vägen för den större utvecklingen i det här? Är det lämpligt att torgföra stay behind riktigt hur tidigt som helst? Är det rimligt om stay behind kanske sitter intimt förknippat med underrättelsetjänstkollektivet i övrigt globalt? Är det i så fall verkligen så där helt lyckat? Och om samma sak gäller för Estonia i och med kopplingarna mellan underrättelsetjänsterna i det här, är det verkligen rimligt? Nej, det kan det nog kanske inte vara när man tänker så. Och det ska man nog hålla i minnet nu. Det är därför vi dansar runt granen i det här landet. Vi har tränat på det länge. Och diesel, den är på väg dit det måste bli för att det här ska få genomslag. Kära vänner, vi skriver den 17 november 2021, och då minsann är det en onsdag. Och vet ni vad? Då är det fan med dags för ett onsdagsmys. Ja, trevligt måste jag säga det här. Fantastiskt att se hur ni kommunicerar med varandra i trådar och hur ni hjälps åt för att berika det här hela tiden nu. Att väva nätet tätare. Att göra allting tajtare. Nu börjar folk se vad Lockerbie-historien var för någonting. Ja, det är lite kvar med Telub och såna här grejer naturligtvis. Och det finns en och annan Bofors-affär i pipen där också. Och hur det kopplar in sig vidare in i det här, ja, det börjar de flesta förstå och se mönstret av. Och när man ser den här mönsterbildningen, det är spårdjup om vi säger som så. Det kommer att bli bra, det kommer att bli fantastiskt, men det tar tid. Det är mycket som ska förmedlas och mycket som ska kännas och upplevas hos många människor. Tankar tar tid, även om de går bra mycket snabbare än det mesta annat, så tar en del tid att känna och uppleva en känsla, bearbeta den tankemässigt, intellektuellt, för att komma till insikt om att fan också, det var inte så helt lyckat kanske. Det var inte så där helt lyckat. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Tack för går Swish och Patreon, tack för att ni verkligen fördjupar er ordentligt på karlnorberg.se till exempel. Och tack för att ni följer kanalen och tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Först och sist ska vi framhålla att det är åtminstone en föreläsning i Stockholmsområdet. En vet vi är jättefull. Vi har satt en till idag
den 25 klockan 18 om jag inte helt missminner mig. Jag har inte knappt läst den, men där kan ni anmäla till Robin Hill fortfarande. Och det går återrätt fortplatserna kan jag säga så här så. Men möjligen så finns det utrymme för att vidga arrangemangen lite till i det här. Nåja, hur som helst, det är mycket att ta tag i det här och vi vet ju att det mesta som har gjorts i det här samhället har faktiskt inte gjorts med avsikten att gynna medborgarna eller befolkningen i allmänhet, utan har främst haft som syfte att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Och i Sveriges fall har vi en bra skock med sådana och de är av internationell karaktär och bekämpas numera koordinerat av stora delar av den här planetens statsledningar. Dock inte vår egen, ska vi väl kanske tillägga då i det här. Och det kanske också är en poäng med att så att säga låta våra statsledningar förgöra sig själva. Det finns ju en så att säga ganska klar poäng med att låta ett sånt förlopp exekveras, för det blir det mest naturliga att folk faktiskt ser det här utan att det ser ut att vara någon större påverkan att någon annan som står och ja, hejar på eller så. Joe Biden är ju ett paradexempel på det här till exempel. Den amerikanska befolkningens förtroende för den administration som nu ja, residerar, kan vi säga åtminstone då, till namnet, nominellt värde alltså, i Vita huset, den är ju vad den är såklart, men det har vissa opinionsbildningsmässiga effekter, det ska inte förnekas, nära nog helt perfekta sådana, om man så att säga vill få befolkningen att vakna och reflektera över vad fan är detta för spektakel egentligen. Ja, vi vet att man inte precis har ja, vilat så mycket på hanen i vart fall när det gäller att fördöma befolkningen. Det kan man ju säga. Det har man gjort genom medierna och man har gjort genom utbildningsväsendet, man har gjort genom livsmedel, man har gjort det genom mediciner och man har gjort det genom dricksvattnet, antingen man har gjort det medvetet eller inte. Och ja, det var väl vänligt sagt i alla fall tycker jag, men vi ska väl vara lite snälla så här inledningsvis i vart fall. Det ändrar vi snart på. Och jaha, det är bland annat det här med ekonomin är ju känsligt då. Och riksbankschefen hade helt fel, skulle det visa på i de här med ränteprognoserna och räntebanan. Och återigen. Återigen alltså. Ett inflöde alltså. Det är en rörelse av något slag alltså. Ja. En prishöjning, det är ju för sig också en rörelse, men de behöver liksom inte hänga ihop med någon större nödvändighet egentligen. Jag menar, om de där lagras upp någonstans, eller som sagt, ett regn är inte en blöt trottoar, utan en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Så, men det är två olika saker. Det ska man komma ihåg i det här. Att man sen har gjort den här glidningen, det är naturligtvis någonting som man har haft i åtanke med ett syfte då. Det är ingen slump alls alltså. Och det är väl väldigt, väldigt bra att minnas det just nu, skulle jag vilja påstå. Det här kommer ju tillbaka och det här spelar man på. Och man kan säga att prisinflationen på diesel har i alla fall varit rejäl. Det kan man ju säga. Nej, det kan man inte säga. Det kan man inte säga. Varför ökar dieselpriset egentligen? Det är någon som bara höjer det. Det är inte för att röra sig mer pengar i handeln runt diesel. Det är det ju inte. Det är tvärtom i det här. Man höjer priset så att det blir så. Ska man tolka det som att det regnar upp länge eller uppåt istället då? Möjligen. Det här måste man faktiskt ta och fundera lite på nu. Det är inte så där väldigt svårt. Det är några få ord bara och några få storheter som ska hållas ifrån varandra och särskådas. Så att det inte blir glidningar i så motto som det har varit. Det är sådana saker som gör att
de här bluffarna eller de här kulisserna är möjliga att upprätthålla. Och det måste man komma ihåg i det här läget nu. Så om Riksbankschefen hade helt fel och nu säger att det föreligger inget inflationshot. Nej, det gör ju inte det. Han vet mycket väl att det råder stagflation i det här. Han vet att det råder deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Och han vet mycket, mycket väl om att det råder finansiell tillgångsprisinflation i den finansiella delen av ekonomin. Han ljuger inte. Han är precis som vilken sketen svensk jurist som helst. På det viset. Det är bara valda delar av sanningen det handlar om hela tiden. Det är bara det. Det här med att säga rakt, enkelt och rakt ut, det är liksom inte grejen det. Därför finns det kanslisvenska också. Tänk på det, inte minst. Ja, nu lät jag lite förnuftig sådär. Jaha, den osannolike mördaren med andra ord då, han anmäls, ja, när serien anmäls för förtal av avliden då, och det kan man ju tycka är märkligt. Eller så tycker man inte det med avseende på vad vi sa från början. När är det läge att släppa det här egentligen fullt ut? Det är ingen snack om att man har det här på en rad olika platser på den här planeten i vart fall. I en rad olika underrättelsetjänsters arkiv finns garanterat lösningarna och svaren på det här. Så är det också. Och i och med det så kan man väl kanske fundera på när Leif G.W. Persson nu idag sitter och skroderar och päser i TV4-soffan med Steffo. Då är det ju lite som det är i det här. Det är ju inte läge att komma dragande med amerikanska underrättelsetjänster i den delen också, till exempel. Om det nu skulle visa sig att de är inblandade, vilket man med visst fog kan anta att de är till någon del i alla fall. Och det finns säkert fler underrättelsetjänster insyltade i det där. Mm. Det där kollektivet bygger inte i någon mindre omfattning på hållhakar än vad det använder som primär metod för att få sina syften uppfyllda då, skulle vi kunna säga. Och det är alltså inte sådär troligt att det är läge för det här just nu. Alltså, det verkar svårt att se med avseende på vad som sker i USA. Och där har man ju uppenbarligen inte kommit till rätta med CIA och FBI i en tillräcklig omfattning som man skulle tycka det var jättebra med en fokusförskjutning. Det kan man ju säga. Och vänta sig att den svenska underrättelsetjänstligan självmant skulle göra det här avslöjandet för att rädda USA. Det kommer inte, nej, det händer nog inte. Det kan vi nog fan bortse ifrån. Så när blir läge liksom? Mm. Timingen nu alltså. Timingen. Den är otroligt viktig. Och att vi här i kärnan ser förskjutningar just nu. C'est la vie. Så måste det vara. Det kan inte ske på något annat vis. Det kan inte ske på något annat vis. Det här måste koordineras med utvecklingen i andra länder. Det är bara så. Så det där får vi dras med och det kommer krypa fram en massa saker under resans gång nu. Ännu mer. Så att det här faktiskt blir en fråga som där folket kommer kräva svar. Jag menar, då kan vi börja om från början, annars så skiter vi i allting. Och vi vill veta vad som har hänt i de här stora nationella trauman. Alltså. Och att Oisin Cantwell säger att vi ska släppa idag, det är ju faktiskt så att vad får det för effekter? Jo, det får den effekten först att folk blir förbannade. Här ska inte släppas någonting. Jag menar, de flesta har fattat nu att vi blir fetblåsta precis hela tiden. Så är det ju. Mm.
Och då, då ger man sig inte sen. Nu finns det ingen chans. Fan heller. Det är ingen tillvaro att fortsätta i det här jävla bedrägeriträsket. Det är inte det. Och dessutom det ekonomiska spektaklet då. Ja, de har kört det här och ända till botten. Ja, men då skiter vi. Vi ger dem chansen en gång till, vet jag, och ser om det blir bra. De kanske vill det allmännas bästa den här gången. Samma gäng. Samma mentala disposition. Samma moraliska hållning. Och nu helt plötsligt. Okej. Okay. Eller kanske inte ändå, va? Nej. Vi skiter nog i det helt enkelt. Ja, så. Jaha. Vi har då Derin Devlet under uppsegling i Turkiet. Och Orhan Pamuk som fick Nobelpriset i litteratur 2006. Han har en del att berätta, tycker han. Och andra tycker att han borde hålla näbben stängd. Och i Turkiet finns det något som heter Derin Devlet, alltså den djupa staten. Och det var någonting som etablerades under kemalisterna, det här. Och den här Orhan Pamuk då, han har då på något vis angripit då den här, ja, Atatürk då. Och det där är ju naturligtvis också en grej som är känslig. Om det visar sig då med tiden då, för det kommer ju att visa sig med tiden att Atatürk var inte idiot alltså. Och han kunde nog ganska snart konstatera att den här, ja, det där gänget med sina telefoner, de där var det svårt att ha att göra med. Det krånglar till sig big time alltså. Inte blev det mycket bättre efterhand som tiden gick i Mellanöstern. Nej, nej. Han kunde nog ganska enkelt konstatera att ja, det där var lite för mycket att ta sig an. Det var lite för stor tugga på elefanten helt enkelt. Det gick inte. Han fick nog göra en viss situationsanpassning i det läget. Och han hade ju så benägen hjälp av de här gubbarna inom Sykes-Picot, eller särskilt den här Picot till exempel. Och det var, ja, det var många som var och petade i det där för att göra som det skulle, och det kunde man inte riktigt dra på en känsla av när, under det osmanska rikets fall där. Det kändes ju som att det var lite mycket då. Kan ha varit så. Faktiskt. Den andra som var där var ju Boris Johnsons farfar. Ska man kanske komma ihåg också. Jaha, Steve Bannon, han gav då här om dagen upp då och ja, han överlämnade sig till FBI då när han har blivit anklagad för trots då, ja, trotsighet eller trots kanske av mot kongressen då och det här, och han har väl bara svarat det helt enkelt att nu är det färdighaft. Nu tar vi ner den här Biden-regimen. Och ja, det är ju det som hålls på med hela tiden. Och vi tar ju steg efter steg efter steg efter steg, och det går ju lättare och lättare och snabbare och snabbare. Och ja, som vi har sagt många gånger, från början händer det ingenting. Ja, och sen händer det mer, och sen händer det mycket mer, och sen händer det för mycket, och sen börjar det bli svårt att hänga med. Och det här kan ju vara naturligtvis olika perspektiv, men det är ur alla perspektiv, och det är en sammanvägd historia det här som är framräknad. Så här ska den här historien, den här regin, det här narrativet, den här berättelsen föras i respektive land för koordinationens skull alltså. Så noga är det här upplagt. Det går alltså inte att köra det här likadant på alla ställen. Det går inte att skrika om skuldmättnad i USA än. Det är ingen idé alltså. De är helt, den här banan med pengar, där är de, ja, det är vad det är just nu helt enkelt. De har liksom inte en susning om det här med en dollar och
sådär. Vad är värdet på den egentligen då? Till exempel att det här med att om det är en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld så för det med sig en rad olika effekter då över tid, ovillkorligen. Och det här går inte riktigt lika snabbt där. Man kan väl säga så här, antingen har de funderat för lite eller för mycket på pengar, och man kan tänka sig att man funderat lite för enkelt på pengarna, förmodligen. Det här är någonting som förmodligen är bra mycket lättare att förstå i de här inkrökta svenska tankegångarna. Så är det också. Och vi tror väl någonstans att när den här stora komiken med Jens Stoltenberg dyker upp med de här spekulationerna om han ska få jobbet som norsk riksbanks chef, då känns det ju på något vis som att han är ju ändå NATO-gubbe då sådär, och ja, vem kan ha kommit på den här idén och vad är syftet med det där egentligen? Man kan ju säga så här, bara att titta på kommentatorsfälten vi har då, eller till exempel min Facebook-sida, så får vi direkt uppfattningen att norrmännen minsann har en klar uppfattning och tänker de vädrar nu. Och Jens tillhör någon form av politisk nomenklatura i det här. Det tycks vara en samstämmig uppfattning hos den norska delen av lyssnarna på, eller följarna på den här kanalen. Det är uppenbart. Och det intrycket tror jag inte direkt blir mindre starkt då av en sån här. Så är det bra det då i så fall? Vem kan det vara som ligger bakom det här utspelet i så fall? Vem kan det vara? Ja. Men så har vi de här som uppenbarligen byter sida. Vi är uppenbarligen ett jävla gäng med folk som slutar globalt sett och även här i Sverige, som har tyckt att där, nu kliver jag av. Vill inte vara med längre. Vet var det landar. Och så har vi det här gänget som inte kan ge upp. Omöjligt, sitter för djupt i skiten. Det är samma gäng som förmodligen kommer lida den största skadan i form av självmord i det här, vad det kommer. För det har vi sagt, det stora problemet i allt det här, det är ju befolkningens mindset. Så är det också. Vi kan nu se hur de här undersökningarna om det psykosociala klimatet och den psykosociala hälsan tar en given väg söderut, alltså. Ordentligt. Dit luktar vitriol och är varmt. Ja. Och ja, det är ju naturligtvis en tanke med det här. Och när då den presumtive riksbankschefen i andra mungipan får stå och gapa om Ukraina. Ja. Då är det ju vad det är. Och att det här kommer leda till splittring av de här överstatliga instanserna i sin nuvarande tappning, det är alldeles uppenbart. Och när man börjar fiffla in Israel i de här olika hackningarna och så vidare, så drar vi oss bara enkelt till minne vad Benjamin Netanyahu sagt i ett anfall av uppriktighet, att Israel har aldrig varit en demokrati, där har den djupa staten alltid bestämt. Och lustigt nog så har vi en idé om att den djupa staten har ofta med, eller i vart fall inte sällan, någon form av delaktighet i det här med telekommunikationsverksamhet. Det verkar så. Att det är liksom den bärande delen, precis som att det finns inget utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst för informationsinhämtningen. Och det finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Det här med brevduvor och rykten på byn. Skvallerkärringarna. Nej,
Det är överskattat alltså. Det är överskattat. Faktiskt. Och i forskning.se talar man om bönplantans rötter kan lagra energi. Och man ska blanda in plast i blommorna helt enkelt. Och vi gissar väl att lite gensaxar på det där så är patenteringen klar. Helt enkelt. För det går ju en gräns när slutar det här vara en levande individ och när blir en levande individ av någonting och sådär. För det blir svårt det här med att patentera naturen, det har de flesta kommit på nu. Det är så. Och det är en rad olika sådana här föreställningar som kommer på skam nu. Så det räcker och blir över. Absolut. Och det tar lite fart. Jaha, en studie visar att den svenska strategin ledde till export av covid. Och det låter ju inte sådär jättebra. Och de här lirarna som vi har inblandat i det, de har ju så att säga ett rätt så 24 visande uttryck i nian jämt alltså. Och de ser ju inte så där skrattfriska ut. De verkar inte ha det så roligt på jobbet helt enkelt. Jag vet inte, vad kan det bero på? Och möjligen kan man ju säga så här där, att vi är nettoexportör av covid. Det är ju faktiskt en rätt så snäll grej att säga ändå. För med hänsyn taget till vad vi har exporterat i övrigt till vår omvärld under, låt säga, det förra århundradet, så får man ändå säga så här, vi har ju hållit en fast och jämn kurs i alla fall. Vi har gått stadigt i en viss given riktning hela tiden, så har det ju varit. Det har ju varit marginella kursändringar under resans gång för att korrigera vissa små fallissemang hit och dit. Och jag vet inte. Det är väl så att den här skulden för hela den här covid-historien, den kommer att hamna någonstans också. Och det sa vi ju rätt tidigt, att det ska inte uteslutas att det här har med gensaxar att göra, det här med den här forskningen då på när man då ska öka förmågor på olika saker. Gain of function alltså. Det kommer att landa någonstans alltså. Så är det ju. Och då kanske när det ska landa ska en del annat ha landat redan kanske. Det är svårt att få det att gå i fel tågordning det där alltså. För det ska ju utkrävas ansvar för saker i det här. Och då måste det bli rätt ordning för det ska vara möjligt. Rent opinionsbildningsmässigt. Det är också grundläggande att känna till och förstå nu. Ja, vi har ju haft bröd och skådespel i rätt länge i det här landet. Och man kan väl säga de här supporterklubbar och såna här grejer, det har ju blivit någonting helt annat än vad folk i allmänhet uppfattar det som. Och frågan är om det var från början eller inte, svaret är naturligtvis. Ja, det var det från början naturligtvis. Vi sa ju det för länge sedan när vi började med det här. En av de fundamentala grejerna är för den djupa staten är att så att säga kontrollera oppositionen i så stor utsträckning det bara går. Ja. Och det gör man från början allra helst. Man startar ändå alltså. Mm. Och ska man komma åt det här, då får man helt enkelt näsla sig in lite. Så får man börja kapa tillbaka helt enkelt i det här. Och sen får man låta den så att säga större fienden förgöra sig själv efterhand som resan går. Och så måste man samtidigt då hela tiden strategiskt planera för omfall och så vidare i vad som kommer. Och då är det alltså viktigt att vara artig, kall och hålla korten nära kroppen. Helt enkelt. Så har ni förklaringen på det här. Det är modus operandi som vi befinner oss mitt i faktiskt. Fantastiskt. Ja, det är lite trevligt får man säga. Vi har återkommande också försökt poängtera vikten av att
man faktiskt tänker till och inte reagerar på första impulsen. Det tror jag är någonting de flesta minns, och det finns en anledning till det alltså i det här. Andra sidan spelar på sitt sätt också. Det gör de. Jaha, och Statens haverikommission har lovat att all filmmaterial från sommarens historieundersökning tillsammans eller ska visas då. Det här har ju blivit då jättedåligt alltihopa, och vad det lider så kommer det här att komma fram. Men man måste förstå att det här är ingen enskild företeelse, att man sänker en sån färja som har då en rad olika syften med förlisningen alltså. Det är ju det. Och det är ju precis som man har med 9-11. Det är ju en rad olika syften. Och det slutar ju med att då den vakenrörelsen, eller vad vi ska kalla dem för då. Ja, de sitter ju och träter med varann om det var då sån här minikärnladdning eller om det var någon form av energivapen eller det ena med det andra, eller om det var de här flygplanen, eller var det ens några flygplan, var det hologram eller och så vidare och så vidare och så vidare. Det tar ju en enormt stor andel av diskussionsutrymmet. Och det är ju inte så där jättemånga som så att säga särskådar motivbilden och för varje anförd sån här teori då, och som ser, finns det kanske möjligtvis någon gemensam nämnare bland de här. I sådana fall skulle det ju faktiskt kunna vara liksom kopplat på något vis det här. Och vad tjänar man på det där? Om man tittar på Building 7, vad innehöll den för någonting alltså? Vad var det här för någonting? Vad ledde det här verksamheten 9-11? Vad ledde den till egentligen? Vilka individer fanns inblandade i det här? Fanns det kopplingar till den här 9-11-historien? Och till exempel familjer? Och fanns de, eller finns de familjerna i så att säga, referensmaterialet till exempel Palmemordet? Ja, det gör det ju. Mm. Och kanske till och med till Kennedy-mordet. Kan det vara Bush-familjen kanske i det här på något vis som finns insyltade? Var det inte han som flög och landade på någon gräsmatta där de hade sjörövarflagga på taket, eller hur fan var det där egentligen? Ja. Var det inte så? Och då när de här grejerna sitter ihop på det viset, då går det ju liksom inte att bara fälla en sån pryl och sen tro att resten vecklar upp sig. De kommer ju gå i igelkottsförsvar på direkten. Det kommer de göra. Och då kan man säga, då kan det börja bli farligt läge om vi skulle kliva på för mycket och för snabbt hit och dit. Vi har ju tacksamt, vi kan ju hålla på. Det är ingen som kan klaga på det, vi har allt material. Vi kan fortsätta så, men andra kan inte peka in oss än. Och framför allt kan man inte ta våran typ av analys och applicera på andra ställen. Det går inte. Det är helt meningslöst. De har ingen aning om Axel Oxenstierna och Stockholmsbyråkratin i USA. Det finns ju inte på en karta. Om man tar det här med Bronx till exempel och hur det här har då egentligen är ju världens mest uppenbara lås för strategiska rörelser eller flöden eller så. Det är ju inte idioter som har gjort det här heller. Det måste man också komma ihåg. Jaha, och presidenterna Biden och Xi hade digitalt toppmöte, och det där blev väl kanske inte så där superlyckat då vad man kunde se, och kanske allra minst för Joe Biden som undslapp sig att han släppte sig i alla fall inte den här gången då, men ja, nog om det. Men vad ska man säga, det här med Taiwan då, och han har en son som har fått ett par dollar ifrån de
kinesiska miljardärerna som utgör en del av den djupa staten i Kina. Mm. Det är inte läge där heller än, uppenbarligen. Uppenbarligen. Å andra sidan så vet vi ju också att när det här väl ska effektueras, så är det så att man kör den här mättnadsmetoden alltså. Men det kommer gå så mycket på, men då måste också de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna vara i eller befinna sig i ett tillstånd där deras gehör eller respons eller resonans hos befolkningen i allmänhet är kraftigt beskuren i förhållande till vad den har varit. Och man kan väl säga det här först som sist också, att när Leif GW sitter med Steffo och extra gubbmyser som idag, så är det ju ett tydligt signalvärde i det. Faktiskt. Det är det ju. Och det är ju inte så att Leif GW skriker lungorna ur sig över det här med Stay Behind och Thulehuset. Det är det ju inte. Och ja, vi får väl ändå anse att han är inte mördaren. Det tror inte vi heller, alltså har vi aldrig trott så där. Men att han är inblandad och man inte kommer runt honom, det är ju faktiskt vad den här Christer Petersson säger. Och det kan ju vara så här också att, vem vet? Vem vet? Det kan ju vara så att man ska vara försiktig med vad man önskar sig i det här. Det kan ju vara så också. Och vem är det då som kommer att stämmas in i det här? Är det åklageriet eller? Eller är det någon annan eller? Vem är det egentligen? Mm. Och vad är brottet värt i det här? Handlar det om det svenska rättssystemet rent utav? Ja, vi lär bli varse helt enkelt. Det finns många saker att reda ut i den delen. Jaha, och nya resultat från Estonia-dykningarna har ju alltså presenterats, och det var långrandigt värre. Vi återkommer till det med Oisin Cantwells syn på det här. Och det kan man väl säga först som sist, att försök nu komma ihåg att det här måste ske på ett sätt som interagerar med omvärlden för att bilda ett globalt opinionsbildningsmässigt mönster. Det går inte för Sverige att segla runt hit och dit och fladdra och greja och ha sig. Även om man försöker välta den djupa staten i Sverige, så kommer man inte göra det på det sättet, för det är ingen som vinner på det. Alla förlorar på det. Det är helt säkert på så vis. Det behöver vi inte ens diskutera. Det här ska ske under ordnade former så bra det går. Och då måste hela delen, eller hela systemet som sådant kontrolleras mer eller mindre öppet. Och just nu är det väl inte särskilt öppet någonstans. Jag menar, borde ju trots allt vara så här att om man bräcker av den djupa staten, eller att man har inte gjort det i Myanmar. Nej. Man har inte gjort det i USA än. Nej. Man har inte riktigt kommit dit i Sverige ändå, kan vi säga. Nej, man har ju inte det. Mm. Var har de gjort det? Har de gjort det i England? Nej, det har de inte. Närmast på bollen skulle man väl kunna säga, det är väl kanske Saudiarabien, men inte heller där är det öppet. Särskilt rakt ut. Nej, det är det inte. Och varför är det inte det? Jo, därför att det skulle innebära mer negativa effekter än man önskar sig. Så. Mm. Och det här är viktigt nu alltså. Och det måste koordineras hela tiden.
På tal om koordineras så har vi då Jennifer Granholm och vår egen Jenny då, släkting, eller rättare sagt med Maud Olofssons man. Och ja, hon kan inte komma på en enda sak som de kan göra för att förhindra de här prishöjningarna på drivmedel. Och det är naturligtvis helt självklart. Folk måste se det här. Folk måste känna, uppleva den monetära smärtan. Och den är naturligtvis, ligger nära ytan hos befolkningen i allmänhet nu i västlandet. Och ja, som sagt, vi fantiserade ju en gång i tiden om de här och bara drog till så mycket vi tyckte det var löjligt att det skulle behöva gå så långt. Vi tänkte liksom att det vände ju på 15 spänn liksom. Nej. Och så drog vi till med 20 då liksom. Och sen, ja, när det fort, ja, efter på en gång så hade det blivit 1000. Ja, är det så trögt så är det ju så trögt helt enkelt. Och då får det ju bli det. Det kan inte vi göra någonting åt då. Ja, vi kan ju hjälpa till och försöka underlätta förståelsen naturligtvis. Men det är ju ändå så att människor måste själva. Är det så att de är så korkade, ja då får de ju lida. Är det så att de behöver 10 000 dosen av vaxet då? Ja, då är det ju så. Då får de väl ta det då med konsekvenserna som följer på det. Faktiskt. Ja, det är ju lite tjusigt det här faktiskt. Kinas Taiwan-varning till USA då, lek inte med elden. Och ja, Kina varnar USA för att stödja Taiwans självständighetskamp. Och då har ju Joe Biden redan sagt att han är för det här med One China och två stycken styre. Det är ju så. Vissa personer i USA försöker utnyttja Taiwan för att kontrollera Kina. Det är en väldigt farlig trend som att leka med elden, och det som leker med elden kommer att bränna sig, säger president Xi Jinping i sitt videosamtal med USAs president Joe Biden. Samtidigt uttrycker Biden oro för människorättsbrott i Xinjiang, Tibet och Hongkong och varnar Kina för att underminera fred och stabilitet vid Taiwansundet. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju så här det måste gå nu, och den amerikanska befolkningen måste få sitt lystmäte och i den delen, och vi kan inte få vårt lystmäte i en avslutande och central del då i det här, bara för att vi har lust med det och sen ska vi återgå till det gamla vanliga. Det är det som gör att vi vill ha det här just nu och inte kan stilla överse med att det här måste få ta den tid det måste ta. Annars kommer det här bli något helt annat än vad vi har önskat oss. Då blir det farligt. Det är därför det blir farligt. Vi har inte tänkt igenom det här ordentligt tillräckligt bra när vi tycker det här för mycket. Hade vi förstått alla parametrar som ingår i överväganden och beaktanden och så här, ja, då hade vi förstått varför det måste ta exakt den tid det måste ta. Så är det också. Och sen, och därför är det som jag säger alltså. Det är nästan alltid så att för långsamt, lagom en bråkdel av en sekund. Sen är det för snabbt. Och sen leder det inte dit man vill. Så är det också. Man ska inte köra snabbare än vad man klarar av att hantera. Och naturligtvis när det gäller Xi Jinping i det här, så ja, man får väl läsa mellan raderna och ana att han och hans förvaltning i Peking, ja, de har ju faktiskt sagt så att det finns ett fåtal människor och det handlar om de här inre angelägenheterna hela tiden. Mm. Och det bör man ta till sig nu. Jaha, de ansvariga för Sveriges strategi märker ord, och vad ska man säga? Det här är ju lite eljest då, och det här bygger alltihopa med den här covid-19 bygger på den här PCR-testen, och det är samma som för AIDS eller HIV. Mm, samma PCR-metoder. Mm. Så kan det vara med den där egentligen. Hur kan det vara med den där? Mm.
Så kan man ju säga i alla fall. Finns det för övrigt någon som har dött i HIV eller AIDS eller sådär? Som inte har varit på sjukhus innan? Mm. Ja, ja. Jag vet faktiskt inte. Det är en sak som är intressant att tänka lite på. Eller fundera kring. Jaha, analyser. Inga skäl till oro för inflationen ännu, säger då Åsa Nisse lite grötmyndigt såklart. Och nu vet ju inte jag om de här bildvalen på något vis ska illustrera då hans shamanism eller vad det nu han håller på med. Jag tycker väl att, ja, det är ju nästan kakelplattor bakom, eller möjligtvis stål då bakom honom också så där. Han kanske håller på med någon form av kakelmeditation kanske. Ja, han har ju den rollen han har och har på det globala planet inte exakt haft en obetydlig roll. Så är det också. Och det här med centralbankernas roll i de här sammanhangen, ja, för att upprätthålla den här kulissen, det är ju vad det är. Naturligtvis. Och dessutom har han då suttit som ordförande för Baselkommittén och styrt alla bankregler på planeten under evigheter. Det är liksom ingen kvartsfigur där, ur det perspektivet. Så. Ja, vi har väl en del att tänka på. Och som sagt, om prisökningarna beror på ökad skatt på drivmedel och ökade kostnader för elektricitet på grund av politiskt motiverade beslut, har det ingenting med inflation att göra. Prisökningar är prisökningar och inflation är inflation. Det där är ju faktiskt rätt så centralt nu. Och det där är rakt och kort. Det är så att det kan alla förstå alltså. De här prishöjningarna på drivmedel och el och så här, det är ju någonting som berörda instanser gör själva. Det har ju ingenting att göra. Och sen kommer de här synnerligen krystade förklaringarna om leveranskedjestörningar och så vidare och så vidare och så vidare. Nej, det stämmer inte. Det är inte inflation. Det är det inte. Inflation är inflation och prisökningar är prisökningar. Slut. Bara för de håller på och höjer då, ja, elektricitetspriset och elkraften på politiskt motiverade grunder, då säger de då att det ska vara det ena eller andra, bla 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 liksom. Jaha. Det är en billig buskis det här. En billig skitteater är vad det här är för någonting. Och det här måste vi alltså hjälpas åt med att förmedla till vår omvärld. Och man får ta det i små delar. Små, små delar. En del har ju till och med problem att öppna käften för att tugga i sig något. Det är ju en rätt så viktig grej att minnas alltså. Ja, det var metaforiskt uttryckt alltså. Och om hela den här soppan med inflation och sådär bygger på vad pengar är för någonting. Inte vad de gör. Vad de är i sig själva. Sitt intrinsiska värde heter det då. Ja, då är det ju så. Och då måste man faktiskt tänka på det också. Det går inte att glömma bara och strunta i de här grejerna. Sådär. Jaha, betalade 6 miljoner till inhyrda konsulter, gjorde naturligtvis Sundsvalls kommun. Och det där är ju speciellt. Och vi, ja, man har då i Vanguard, som företaget heter, man har någonting som heter Vanguard-metoden. Och så klingar man då, Vanguard, har inte hört talas om det någonstans. Man har inte det någonting i samband med några finansgrejer? Och hur, har inte de här känslorna, de här människorna och bolag som håller på med det? Håller inte de på med immaterialrätt och varumärkesskydd och såna här grejer? Eller? Jo, det gör de faktiskt. Men i Vanguard arbetar man med ledare som vill förstå och förändra sina organisationer som system för att därigenom förbättra prestationen. Vanguards konsulter är de enda som är licensierade, utbildade och kompetenta i att använda Vanguard-metoden. Aha. Vi arbetar på ett okonventionellt sätt. Vi avvisar rapportskrivning och förändring med verktyg, utbildning eller projekt eftersom dessa tillvägagångssätt inte leder till varaktig förändring.
Istället har vi ett nära samarbete med chefer och anställda i organisationen med fokus på att införa ett unikt perspektiv och en unik metod som hjälper organisationen att ständigt förbättra sig. Man skulle också kunna misstänka att det där är rent geschäft då. Och, men det är lite roliga med den här firman Vanguard som kommer in och gör de här grejerna, det är att de 2013 fakturerar 92 000 spänn, 2014 340, 2015 0 och 2016 262, men sen tar det fart där. 2017 är det 2,1 miljoner och 2018 är 2,1 miljoner och 2019 är det 564 och sen 2020 så är det 540 500 kronor i summa 6 miljoner spänn som ingen vet var de har tagit vägen i princip i det här. Och så var det lite övriga kostnader, det var totalt sett 74 miljoner då. Och ja, det bland annat ingår kostnader med tvärprofessionella team och annan finansiering. Källa Sundsvalls kommun. Och det här är ju lite eljest måste man ändå säga nu i det här läget. Det känns som någon vill visa någonting. För det här är ju faktiskt samtidigt då som Donald Trump kliver i det här. Och det här med BlackRock och Vanguard i de här sammanhangen. Man får vara lite trög nu om man inte hajar det där. Faktiskt får man tänka efter lite till. I det här. Man kan säga att de är rätt så beroende av SEC och IRS. Man får nog se det som att det var ingen vidare slump eller tillfällighet att den här historien med Louis Lerner och IRS dök upp först. Det kan vi vara helt säkra på. Och vi kan vara helt säkra på att BlackRock och Vanguard gör exakt vad de ska i förhållande till den djupa staten. Och det är inte till den djupa statens fromma, även om det ser ut så aldrig så mycket. Det finns inte en möjlighet. Inte en chans, helt enkelt. Ja, advokat, folk på regeringskansliet ville styra hovrätten och bang, där kommer det ju naturligtvis. Och det här handlar ju då om det här i allra målet ska beviljas resning som anklagelsen förs fram om det här jävet då. Och det finns ju alltid en strategisk planering i grunden och nu förefaller kunna komma ljus på de här juristerna som ljuger öppet sin vana trogen får man väl anta att det är också naturligtvis. Och det är då man har försökt påverka då hovrätt eller Svea hovrätt i det här målet. Och det är ju, får man väl säga lite anmärkningsvärt, men det som vi har sagt hela tiden, det här är ett jävla gissel, hela det här rättssystemet och ingenting annat. I USA har man ju en konstitution som faktiskt, okej, idag kanske inte helt modern alltså, men i alla fall är de grundläggande bitarna klara så tillvida att det här utgår ifrån befolkningen på den geografiska landytan. Så. Det är ju liksom en bra grej då. Men här i Sverige och i Europa i allmänhet och här i Skandinavien i synnerhet då har vi de här käcka små penningmonarkierna då. Och det, man hör nästan på namnet att det där handlar ju inte så mycket om att utgå från folket. Det utgår från en monark någonstans i det här. En person alltså. I det fallet. Men är det verkligen helt seriöst att i dagens läge ha ett sånt statsskick? Och sen börjar man säga grundlagsbrott hit och dit. Men alltså, hej och hå alltså. Den här strukturen, alltså den juridiska strukturen på det här systemet, den är ju inte ens, ja, det är som en brulépudding i mikrovågsugnen. På full effekt alltså, just nu. Och det kan jag ju garantera att det finns rätt många jurister som faktiskt förstår att deras egen roll i tillvaron kommer att bli reviderad högst avsevärt. Och det går inte nog att understryka hur viktigt det är nu att de människor som faktiskt tycker att de har gjort rätt i de här sammanhangen faktiskt kliver fram och fyller en ny roll i det sammanhanget. För alla behövs i de här delarna också.
Så är det också. För så här kan det inte fortgå. Vi kan inte ha ett rättssystem som det vi har idag i Sverige. Finns inte en möjlighet i det här. Ja, det är ju naturligtvis tråkigt för oss, men när det gäller de här i då hovrätterna och så vidare, så är ju de lika insyltade som alla andra i det här. Det är ju svårt att se, men visst, det finns säkert. Men de har ju inte heller skrikit lugna ur sig. Ett av var ju Dennis Töllborg i farten igen så där, men jag vet inte riktigt. Han är ofta framställt sig själv som rätts- och rättskaffens i olika sammanhang, men ja, tystnadsperioderna är också påfallande långa mellan varmen. Så är det också. Något större ansvar synes han inte vara så villig att ta av en eller annan anledning. Och ja, man kan ju undra vad det kan bero på. Därför går Swish över till Riksbankens nya betalplattform och realtidsbetalningar är framtiden. Och vi får väl nästan säga att det kan betyda det ena och det andra det där, men och det är därför kan det komma så att användas som ett verktyg för att få rätt ljusbild i den opinionsbildande optiken. Lite kryptiskt uttryck kanske. Det är trots allt så att hyfsat många tänker fortfarande på sin egen möjliga nytta. Allra främst på andras bekostnad. Och ja, det måste man komma till viss insikt om att det där är kanske inte så bra för mig själv heller då. På sikt. Faktiskt, även om det är kanske smakfullt för stunden, så kanske det inte är så bra på sikt ändå. Och så har vi det här med att vara ensam på jorden med alla materiella tillgångar. Vi måste alltså ta ett steg från att vara filosofiskt materialistiskt orienterade till att bli mer intellektuellt emotionellt orienterade. Jo, vi måste. Vi har inget val. Vi kan välja det eller så kan vi gå under. Det andra fallet, det här med att gå underfallet alltså, då handlar det bara om att maskera framväxten av det fria kriget. Där några kommer att förberett sig så in i helvete. Medvetna om att de andra inte är medvetna om att det kommer. Så är det också. Vi måste välja. Och vi måste välja det gemensamma ansvaret. Vi måste välja det uppriktigt, det gemensamma ansvaret som det största värdet i samhället. Det är inte så svårt det där alltså. Men vi har inget val längre. Det finns inget utrymme för någonting annat. Det är det eller så går samhället under. Och då kan vi snacka om diktatur som inte är för befolkningens bästa. Ja, med det sagt, alltså diktatur kan ju vara för folkets bästa. Det är bara det att folket kanske inte begriper det riktigt än. De kan ju tycka det är bra att vara kannibaler och sådär. Men då får man tala om för att det får inte vara det. För alla är inte lika entusiastiska, eller i alla fall mediokert entusiastiska till den typen av övningar den dagen de drabbas av det själv då. Ja, ja. Jaha, och man kan säga så här att en sån vattendelare, ska man säga, indikator i alla fall på att vi närmar oss någonting väldigt stort, och problemet är ju, det låter ju som att det är jättelångt bort och ingenting kommer hända. Det kommer hända större saker än någonsin tidigare, och de kommer att följa eller komma med ett tätare intervall än någonsin tidigare. Det kommer att bli ännu mer dramatiskt. Vi kan väl säga så här, skulle allting lösa ut nu på 2 dagar, vi skulle inte ha en chans att förstå någonting av allting på det viset i vad som ligger till grund för den här planeringen. Det skulle inte fungera. De flesta skulle ha glömt allting direkt. Så det går inte. Men en sån, ska vi säga, vattendelande indikator eller ja, temperaturmätare eller sådär, det är Tom Fitton på Judicial Watch. Och man kan väl säga så här, han gör väl en närmast suicidal
grej ur ett trovärdighetsperspektiv om man inte har på fötterna nu alltså. Man kan inte skriva som Tom Fitton då, som ja, chef på Judicial Watch, att Dear Special Counsel Durham, Obama did it, yours truly, Tom Fitton. Ja, det kan man ju säga. Det är ju en sång. Det är ju dramatik alltså. Men det händer kanske inte så mycket. Men vi vet samtidigt det här med Durham. Vi vet att det här åtalet mot SAS, man leder vidare in på Perkins Coie. Det leder in på Fusion GPS. Det är vi in på, vad heter det? Ja, demokraternas kansli. Det kommer in på Desta. Det kommer in Benghazi. Det kommer in vapenhandeln och vapenleveranserna vid Syrien till arabiska våren och så vidare. Och vidare till IS. Och med det finns det Khashoggi-kopplingar. Det finns kopplingar till Sidney Blumenthal. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och vad gör Trey Gowdy? Vad gör Trey Gowdy? Han har varit åklagare i livet. Han är kanske den åklagare i hela, på hela planeten som är mest insatt i det här med Benghazi och Clintons parallella serversystem. Mailsystemet där. Det har Fitton tittat på. Vad gör Trey Gowdy egentligen? De tänkte att de skulle lära upp någon annan att göra det där direkt. Istället. Och när han kliver av politiken så är det inte alls för att sätta fart med. För han blev ju medarbetare på Fox och sen bara försvann han ur hanteringen liksom. Den mest insatta juristen av alla i det här med Benghazi-gate och SEAL Team 6 och de här prylarna. Men det var inte planerat. Det skulle inte bli någonting mer om det, men han bara slutar. Mm. Hur var det med den andra då? Jason Chaffetz. Vad tog han vägen? Han söp ner sig och började umgås med frugan. Eller? Vad tog han vägen någonstans? De hade inget som måste göras sen. Och de var inte redan insatta i de här frågorna. Som kommer upp nu. Någon kanske har tänkt att fråga om råd i något fall. De kanske känner till, de kanske har en överblicksbild. För man kan säga att materialet är ju hyfsat omfattande. De kanske åtminstone skulle vara behjälpliga när det gällde så att säga att föda kvantatorerna lite. Nej. Vem vet, vem vet, vem vet. Som sagt. Ja, det är ju inte så mycket att orda om den grejen. Alltså, man kanske kan tänka sig att det är nog bra att ha på fötterna om man kommer med sådana anklagelser. Helt enkelt. Men det blir ju lite för stort nu. Fortfarande. Men visst, Barack Obama har varit med på det här nätverket. Det är helt säkert. Frågan är vad Barack Obama har gjort mer. Dessutom. I det här. Han har utnämnt Michael Flynn 2 gånger. Hur i helvete kan man vara så dum? Mm. Det kan man ju undra. Jaha, och en undersökning finner ut att det här färgade människor är överrepresenterade i svensk TV. I annonser och mediafokus. Det är ju lite speciellt. Och ja, vad är nog tanken med det här då då? Ja, med över en fjärdedel av landet, 10 miljoner personer, har Sverige den högsta andelen personer med invandrarbakgrund i hela Skandinavien, vilket underblåser en oändlig mediedebatt om inkludering, representation, partiskhet. Och så vidare. En ny studie visar att afrikaner är kraftigt överrepresenterade jämfört med andra grupper i svensk TV. Enligt studien som heter Vem kan ses i luften? Eller in the air då. I det färgblinda Sverige av Institutet för medievetenskap är svarta synliga i en större utsträckning än sin verkliga andel i den svenska befolkningen. I sändningstidsstudien på SVT1 och TV4, landets mest sedda kanaler. Och ja, vad ska vi säga? Är det så att någon håller på att spela spel här med hjälp av de här opinionsbildningsinstrumenten? Är det så?
Kan det vara så? Eller? Det skulle kunna vara så lite grann kanske. Ja. Ja, det är ju lite sådär dags att ta tag i dem. Och det är ju så här att vi blir ju inte starkare än helhetsbilden vi har. Det är ju den bästa representationen vi kan få till i de här sammanhangen. Ja. Och då är det ju faktiskt så här att då måste vi ha i varje fall då de här delarna av det moderna kriget klara för oss här. Hur spelas det här opinionsbildningsmässigt? Vilka kanaler och instrument förfogas det över? Vem gör vad med vilket syfte? Och varför i allt det här? Varför? Hela tiden. Ja, vi hade ingen aning helt enkelt. Och annonsörerna uppenbarligen bestämt att svarta ansikten är bra att inkludera, avsluta forskarna. Och det här är ju lite halvtokigt i det här landet, om alla har upptäckt. Och det är ju ett syfte bakom det i form av den här partiseringen och polariseringen som ska bedrivas då till varje pris in absurdum. Och vi kommer tillbaka till det här med genusfrågan för till exempel för idrotten eller så. När det gäller graviditeter och så här. Det har nu gått så långt så hela världen väljer att ta upp det. Eller stora delar av världen i alla fall. Och särskilt de då som motverkar den djupa staten. Så när ryssarna kritiserar det här på det här viset. Genom att göra en sån här artikel då i Sputnik. Så då blir ju det som otvetydigt. Eller reaktionen blir helt given. Alltså då är det ju, handlar ju om att. I och med att ryssarna kritiserar då det här sättet att behandla befolkningen på. Ja, då är ju det så att säga ett liktydigt med ett angrepp på västerländska värderingar. Det är alltså okej för den svenska befolkningen att hålla på det här viset. Att de kan hålla på det här viset, det beror inte alls på att den svenska befolkningen inte begriper det. Aha. Att de håller på det här viset. Det är ju som liksom, ja, oj vad konstigt att det blir, ja, det blir rasism. Eller det blir ju inte rasism på riktigt. Det är för knappt någon som tror på det där tramset på det viset. Men det är ändå lite märkligt då kan man tycka att när vi ser det, vem är det som gör det här då? Vem gör det med vilket syfte och varför? Vem är det egentligen som har kommit med sagan om kärnvapnen? Vem är det som har kommit med den inlindade sagan om hur farliga och fruktansvärda invandrarna är? Man ska ju säga så här att vem som uppmuntrar invandrargäng och så här och ligger bakom och eldar under grytorna, det kan vi vara helt säkra på i det här. Helt säkra. Och om inte annat så borde folk faktiskt klara av att räkna ut nu att, ja men vänta nu här, om de nu startade den här sunnisekteristiska extremismen nere i Saudiarabien mellan 1915 och 20 här då. Och nu sitter de här hemma och åmar sig för att de blir invaderade av de här. Alltså verkligen. Det är inte värt att tänka på hur det här kanske möjligtvis sitter ihop egentligen. Det kan vara det. Alltså en liten anmaning till eftertanke i den saken då. Jaha, och för att göra saker och ting mera tydligt så har man nu i Lettland då bestämt sig för att politiker som är ovaxade, de ska inte få rösta och de ska inte få någon lön. Ja, och som sagt, på en tillräckligt lång tidslinje så blir överlevnadsmöjligheten för vem som helst till slut noll. Så även den här typen av Kalanka-teater.
Men nu ska vi ju inte sitta och vänta på det alltså, utan nu får vi agera i det här. Nu får vi samfällt fortsätta med den här typen av upplysning och vad vi vidare kan bidra med för någonting för att få våra medmänniskor mer införstådda med vad det är som sker i verkligheten. Och det är det enda som går att göra i det här. Det är alltså ingen idé att gå till systemet och försöka åstadkomma en förändring i så mått, för det är inte därifrån det här kommer gå. Och vi kan ju tänka oss, vi har alltså någonting som kallas för penningmonarki i det här. Eller valutaregim om man så vill, med vår största expert som är då gift med partiledaren för det gamla fina statsbärarpartiet. Ja, är det någon som tror att det där sker av en slump? Ja, det är inte så att det är inte övertydligt nu det här på något vis alltså. Jag menar, det är kaka på kaka på kaka på kaka. Är det? Och det kanske man ska tänka på här nu. Andra länder har naturligtvis sitt sätt att hantera det här på. Och det är utifrån deras givna förutsättningar och det klimat som råder för opinionsbildningen i deras respektive land. Och man kan väl tänka sig att Baltikum är ju lite halvfattigt i den delen. Det är ju trots allt så att den här självständigheten efter Sovjettiden och så vidare har ju innehållit en hel del, ja vad ska man säga, nationella trauman skulle man kunna dra till med då. Eller befolkningsmässiga trauman i alla fall i det där. Det är ju, var väl nästan så att det var ur askan i elden egentligen. Boris Johnson, han vet precis hur man gör när man spelar för att vinna, och han säger numera att britterna kommer behöva 3 jabs då, eller injektioner, för att bli ansedda som fullt vaccinerade. Nu är det liksom, och sen kommer det att bli fler då naturligtvis, och det vet han mycket väl om. Och ja, han säger ju hela tiden på ett sånt sätt så att det är ju satir, möjlig satir, och inte en engelsman skulle ju förnedra sig och säga att de inte begrep att det där var satir. Då är de ju fullständigt humorlösa. Så. Mm. Vi har ju inte samma typ av humor på det sättet eftersom vi inte begriper satir och sarkasm eller ironi i någon stor omfattning eller utsträckning. Det är ju inte den typen av skämtsam ton man håller i det sociala umgänget. Vi är ju så att säga mera för det här raka och bonniga och ja, vulgär trams liksom. På det viset. Det är inte särskilt subtilt om man säger så. Kort, rakt, enkelt. Ja. Så. Ja, vad ska vi säga? Den här EU-domstolen säger då att Polen bryter mot EUs regler med det här systemet när man utser domare. Och det kan man ju faktiskt prata mycket som helst om. Och det, när det gäller då det här med ja, maktdelningsprinciper och så, och det här med att vi har någon folksuveränitetsprincip och ja, vad ska man säga, det här är liksom mycket ord och så, det är det ju, och det är inte rakt, kort och enkelt det här inte, men det är icke desto mindre viktigt, det är avgörande för resten av samhället, det är ju så, landskap och lag byggas. Och det är väl tanken, men det måste ju utgå ifrån befolkningen, kan inte utgå ifrån monarkin, och så kan man inte slöjda om det där då liksom för att passa, för att man ska ha då det här med kungens rätt att slå mynt då och så vidare i grund och botten. Och sen håller man på med de här glidningarna och förskjutningarna hela tiden till slut. Det är liksom, det måste finnas en stabil grund i botten, annars kommer det här kunna utnyttjas precis hur länge som helst. Och det här med grundlagar blir aldrig några grundlagar i den meningen. Och vad ska man säga? Det är, ja, om man vill genomföra en politisk reform så krävs beslut i en viss bestämd ordning. I ena fallet kanske grundlagsändring, i andra kanske
ordinarie lagstiftning, eller kanske rent av visar sig så att reformen ligger innanför gällande lag, så att ett regeringsbeslut är tillräckligt. Svensk rätt sätter inga gränser för vilka politiska beslut som kan fattas, men rätten ställer krav på hur man ska gå till väga för att förverkliga de politiska målen. Det här är ju liksom något helt annat än vad man håller sig med i USA. Sen är ju naturligtvis, vår är ju gammal och fin och innehåller ju delar sedan 1300-talet och sådär. Undrar varför det är så? Vem är det som har tjänat på det här, tror? Det är befolkningen, ska du ju fått så mycket bättre. Ja, eller också har några av oss i den här befolkningen fått det väldigt så in i helvete jävla mycket bättre. Eller om man nu ska uttrycka det som det. Vad man nu ska uttrycka det som. Eller också är det så att den här befolkningen har fått så lite som möjligt för att den inte, så lite som möjligt för att den inte ska göra något uppror eller något sånt där. Det har inte förekommit så mycket uppror här på en bra stund, om vi säger som så. Och det är kanske av godo just nu. Det går inte att hetsa fram, helt enkelt. Det måste ta den här vägen. Men vi måste byta inriktning lite på det här. Det går inte att de betraktar sin egen filosofiska materialism som allena saliggörande längre. Det går inte. Vi kan inte hålla på att offra på den falska solidaritetens altare. Vi måste sluta med det. Helt enkelt. Det är ju så. Att Notin säger att den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Det är helt givet. Han säger också att han älskar socialdemokrati. Han tål inte socialdemokrater i samma andetag. Jaha, var ligger problemet? Var ligger problemet? Ja, och det här har växt ut så mycket så vi är framme vid den tid då vi kommer få se det här. IRL liksom. Ja, det är som sagt, ja, det är jätteviktigt det här alltså. Debatten förbiser ofta den grundläggande form för maktdelning som följer av skillnaderna i ändringsprocedurer för olika slags rättsregler och sådär. Ja, i rättssystem med en fungerande konstitution. Ja, det är ju faktiskt dags att tänka på det där, helt enkelt. Det ser ut som det gör av en anledning liksom, det är inte annat. Det är helt säkert så. Och det här går inte så lätt. Och de här som säger att det är brott mot det och brott mot det, de har liksom inte fattat varför det här systemet har uppstått. Det är ju bara så alltså. Och att inte fler jurister har gjort någonting åt det, det är vad det är. Faktiskt. Men nu med lite rätt uppmuntran så kanske det är några som tar sitt förnuft i fånga. Man vet ju inte riktigt hur det är med den saken faktiskt. Ja, det är en firma som heter Blykalla, bygger ånggenerator till minireaktor plötsligt och hastigt och lustigt i ny teknik. Och det är ju ganska bra det här med de här små reaktorerna, och de kommer vi höra mer av helt garanterat. Och frågan är väl hur små de kan bli och vilka effekter man kan plocka ur de här egentligen. Och det kan nog vara förvånande för rätt många hur pass kraftiga de här är alltså. Alltså en 40-fots container då. Ja. Som 12 meter lång då motsvarande ungefär då, så ja, räcker alltså för att köra en miljonstad eller en miljon hushåll till och med. Ja, det är ju som det är då, och då är det väl ganska viktigt antar jag då att den typen av energi skapande, eller skapande, skapar inte en omvandlbara saker, men i alla fall den skulle ju möjligtvis kunna tänkas interferera med de rådande balanserna på energimarknaderna, så skulle man kunna uttrycka sig lite hovsamt, och det kanske inte blir så jävla bra för alla då, tycker de som förlorar då eller inte tjänar lika mycket längre och så vidare och så vidare. Men det här är ju som sagt, det kommer att få konsekvenser helt säkert. Ja, vi är inne i den här så kallade Week Week, och
det här med att offra människor på godtrogenhetsaltaret är då att rättfärdiga, det är samma sak som att rättfärdiga det valutafinansiella systemets funktion. Och vad vi menar med det är ju egentligen då att det, om man nu leker med tanken då att man, ja men de måste ha, befolkningen måste ha näsbränna. Så alltså, en big jävla alltså, så de minns. Och ja, men vad då, skada människor, det vet jag inte om det är liksom egentligen, är det någon finess med det då? Är det inte bättre att döda dem direkt då eller? Och om de nu dör och så vidare. Och det här, varför har man då vidgått då de här vaxhistorierna då från Donald Trumps sida till exempel i det här? Och nu vet ju inte exakt vilken, vi vet inte ens om det är samma sak i alla de här shotsen ens. Det vet ju inte vi. Och så det där kan vi inte liksom med någon större säkerhet uttrycka. Men vi kan ju i alla fall konstatera då att det här med när det kommer till den militära delen så är det knappast trovärdigt att hon går med på en sån grej. Medvetet. Det är föga trovärdigt helt enkelt. Och ja, det är, alltså konstitutionen är ju liksom vad den är i den meningen. Och vi har ju nu här i det här landet. Tidigare hade vi någonting som hette, då hade vi militär fullmakt då, eller regimentsofficerande fullmakt i alla fall. Och det var ju ett sätt så att säga, säkerställa att det här inte skulle överpolitiseras. Och man hade en massa sådana olika reformer och nya befälsordningen och bla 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 liksom. Men och så har man lyckats ta bort det där då, och sen har man ju, efter det har man ju då naturligtvis lyckats politisera den här jävla militären då till någonting som jag vet inte vad. Det är ju ett marknadsgyckel det också mest då, kan man säga. Och ja, det är nog bättre att tro på människans utveckling i frihet då och fri vilja till utveckling. Och de som inte vill det, de kommer ju naturligtvis med tiden ändå att gå under, så det spelar väl kanske ingen stor roll på det viset. Men det här med att skada andra människor för att ge dem en näsbränna nu i det här, det förefaller inte alls trovärdigt alltså. Och skulle det vara så då, ja, vad ska man säga, det är inte värt att sympatisera med om jag säger som så. Och vi vet inte vad vaxet innehåller ännu i det här. Och om det är irreversibla processer eller inte, det vet inte vi. Och vi kanske inte ska inteckna oss för hårt i det. Så det handlar ju trots allt om att det är ju frivilligt att ta det här. Och vi vet att PCR-testet inte fungerar. Så vad är liksom problemet? Vad skulle anledningen vara istället att ta det? Och ni, vaxet fungerar ju inte heller. Alltså vaxet fungerar inte och testet fungerar inte. Men vad är liksom, vad är anledningen till att ta det där då i så fall? Det är helt upp till var och en att bedöma det faktiskt. Och det kommer i alla fall helt säkert bli så att eftersom det här finns i ett register nu, ja, då finns man i det registret. Det innehåller någon form av karaktärsbeskrivning i det här också. Så är det. Det är inte de människorna som ställer sig upp och slåss för det de tror på. Kämpar. Det är inte de. Helt säkert. Det är bara det. Och ja, vi får väl se tiden an i den delen. För det här är ingen liten process. Som sagt, det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och ja, Peter Hultqvist, han är beredd att skicka svensk militär till Ukraina. Och då kan vi väl säga att det kanske inte han hade lust att säga riktigt, va? Det får nog anses som rätt korkat, helt enkelt. Och det börjar ju trumma på där nere. Och då tänkte Peter Hultqvist att nu skulle vi då invadera då Ukraina, antar jag då. För det var väl det han tänkte då. Det var för någonting skulle vi förhindra ett ryskt övertagande då. Som han, eller det är ju det han säger, kan ske där nere. Så då skickar vi ner militär dit. För så förhindrar vi det övertagandet i så fall. Okej. Okay. Jag tror inte han ville säga det här helt enkelt, nej.
Nej, knappast. Ja, man kan i alla fall kallt konstatera att detta ju inte på minsta vis exakt kan anses helt utesluta att det stora inspelet från internationellt håll mot den djupa staten i Sverige kommer att komma från Ukraina. Och det kan vi väl hålla fast vid fortfarande i alla fall. Och det här tycker vi var mycket, måste vara väldigt, väldigt frivilligt av Hultqvist. För vem vet, han kanske minns ett möte i Almedalen. Vi hade ju en diskussion där med herr Hultqvist och det var väl lite sådär kanske, ja, lite speciellt sådär, och han får nog anses vara rätt så fången, skulle vi väl kunna säga då. Det är väl naturligtvis på så vis också, om nu Hultqvists husse är fången och sitter med stack eller vad han nu står eller sitter, ja, håller sig på mattan kanske så han ligger. Då är det nog som det är för Hultqvist också. Han får helt enkelt finna sig i det. Och jag har väl en känsla av att han tycker väl inte det där var så där jävla roligt. Då det faktiskt kanske till och med lite småtråkigt kanske. Rent utav. Och jaha. Vi har ju i omvärlden då en massa såna här utvecklingsgrejer och... Det blir naturligtvis en hel del yvigheter kring det här och det är då naturligtvis flaggas ju lite för att det ska vara lite rymdödler och en och annan religiös sekt som ligger bakom allt sånt här. Och jag vet inte vad är liksom, varför man inte tröttnar någon gång på det här, tycker man kanske är konstigt. Men man kan väl säga att vi kan väl... anser att det finns en ganska stor risk att det här är ett opinionsbildningsstund som pressas fram och att när den här Ukraina-leken ska då sätta igång, och vi kan väl nästan utgå ifrån att den som styr det här, det är ju inte Arsenalsgatan 8C, alltså det får vi nog räkna med, det har man ju sagt då från Department of Justice sida sen redan då 2019 där, och nu har man dessutom sagt att nu har Ericsson brutit mot det här, det vill säga man avser att exponera det här i en ökad omfattning, alltså allt snabbare takt. Och det har vi ju märkt då sista dygnen här nu, att det börjar ju ta ordentligt med fart här, och kopplingarna till Ukraina blir ju inte exakt mindre av att Hultqvist skränar med sånt här då. Och vad är det de ska där nere och göra överhuvudtaget? Ja, det kan ingen förstå i någon som helst sammanhang. Det enda som kan bli av det här, det är ju det, alltså, ja, vill någon paradera triumftåg och ha såna här kedjor med halsringar som sitter i långa rader de släpper fångar i? Är det det de ska göra eller? Vad är det för något? Ja, jag vet inte. Kanske iståndsätta den här svenska byn som finns där igen då. Något sånt där kanske, göra sitt bidrag till då, och det får gå på svensk försvarsbudget, jag vet inte. Men det verkar ju jättekonstigt det här. Eller rättare sagt, det är som det är. Ja, det är rätt så udda med Hultqvist och det här gänget också. Ur en del andra sådana här trista perspektiv får man ju nog säga. Och ja, man får väl en känsla av att när Macron då går ut och säger att han är redo att försvara Ukraina mot Ryssland, då blir ju Hultqvists utspel liksom, det verkar inte smartare direkt alltså. Ska då Hultqvist stoppa in tassarna då i det där? Macron och Hultqvist höjer insatserna. Ja. Little Macaroni liksom. Ja, han har varnat då Rysslands president nu, alltså Macaronen. Och ja, vi skrev så här: en stor björn med några rävar, en skock råttor och några höns ser ju inte så där helt lovande ut i några perspektiv, men ur andra perspektiv faktiskt ser det mycket lovande ut. Och det beror då till avgörande del på utgångspunkten för betraktelsen i fråga här nu då. Och ja, alltså vad... Ja, det är ju som det är. Juntan i Myanmar åtalar Aung San Suu Kyi
Och hon riskerar ett långt straff. Och det här är ju som vi har sagt tidigare idag, att det här är någonting som går före, precis som jag sagt. Alltså. Och exemplet med de här delkomponenterna, alltså, det är ju pinsamt likt ett annat nu pågående exempel. Alltså det är USA. Alltså. Och ja, visst, så för all del så kan Sveriges och Investors roll för Myanmar komma att bli milt uttryckt pinsam i vad som nu kommer, och Nobelpris och annat sånt, för att sedan förstärkas med faktor 1000 gällande det amerikanska valet. Det blir väl en sån här lite förhandsexponering här då. Och sen blir det en större exponering i samband med det amerikanska valet då. Och då ska redan folk ha förstått vad så att säga, kombination eller faktorkombinationen i Myanmar innebär för någonting. Det blir så att säga oomkullrunkligt i så motto. Ja, Oklahoma har utfärdat en delstat alltså, och det här är ju som vanligt så här, delstaterna kan stifta lagar. Det spelar liksom ingen roll att man ger skydd på så att säga överstatlig nivå eller statlig nivå i den delen i USA. I det svenska rättssystemet är det ju lite annorlunda helt enkelt. Det är inte bara upp till kommun att stifta lagar här inte. Nej. Och ja, vad ska vi säga? Det handlar ju om biologisk krigföring mot landets befolkning. Hur ska man då kunna hantera en situation då när Oklahoma då tillåter anställda att stämma för 1 miljon över de här tvångsvaccineringarna? Det blir ju spännande alltså. Det går inte helt enkelt. Hur ska man förhålla sig till det där då? Och alltså, är det där ett biologiskt vapen? Med de effekterna, då sitter de i hissen nu alltså. Då sitter de i hissen. Och där finns det då ett antal sådana här varianter nu som är på väg upp i olika appellationsdomstolar i Washington DC. Och det kommer snart, närmsta veckorna här. Så det är inte det att det inte kommer hända. Det kommer hända mer saker än vad det någonsin har hänt tidigare. Det kommer hända en mycket tätare ström, eller stridare ström. Eller mer stridström heter det. Ja. Så är det. Men det är långt kvar till mål för den sakens skull i det här. Men som sagt, takten kommer vara oerhört hög. Och nu gäller det att hålla näsan lyftad. Och skåda ut över horisonten. Man får inte stirra ner sig i detaljer. Då tappar man det här ganska snart. Då tappar man orienteringen på utvecklingen totalt. Och sen kommer man inte hitta tillbaka dit. Jaha. Och Biden reportedly tells Xi Jinping US doesn't support Taiwan's independence, som vi nämnde tidigare. Och ja, det är väl samtidigt som det här händer då, så kommer ju alla amerikaner tycka att Joe Biden är jättebra. Och vad kan vi säga, att Kamala Harris, hon på något vis tycks dras ut på en nattgammal is som lutar, ett sluttande plan helt enkelt. Och vi får väl se vad det blir av det där, och det verkar som att de inte drar riktigt jämnt längre. Men det återstår ju naturligtvis att se, men det är ju planerat det här, så det behöver man inte oroa sig för att det inte är någonting på gång. Det är någonting på gång, helt säkert. Ja. Putin är extremt lycklig, står det att läsa i Svenska Dagbladet, och han kan destabilisera väst lite efter behag då. Ja, det kanske var lite sådär. Belarus president Lukashenko, eller vitryska president Lukashenko, har uppnått vad han ville med migrantkrisen vid vitryska gränsen. För Vladimir Putin handlar om ett drömläge, anser en vitrysk expert då. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl inte så mycket att säga egentligen om det där längre, utan det är en del i spelet, och vi vet vad de spelar mot, och vi vet vad de tänker försöka uppnå, och vi vet hur de ska uppnå det, vilken metodval de har och hur de gör för att koordinera det här också med vilka länder som det berör. Och ja, när det var är säkert svårare att försvara massa olika oegentligheter
som har skett. Om befolkningen är intresserad av något annat ska man också tänka på det här. Och när en person är gripen för grovt spioneri här förleden, häromdagen, eller igår kanske då. Och det här handlar naturligtvis om privata företag av någon jävla anledning. Det är ju konstigt. Vad har Sverige med det att göra som land? Ja, det är det där för de där företagen är investerare. Alltså, då är det liksom... Jaha. Ja, det är en annan grej. Liksom. Det är allvarligt att snog av dem. Men och Nisses glassfabrik. Liksom. Snor recepten. Mm-hmm. Ja, ja. Det kan man ju tycka kanske. Vad vet jag. Jaha. Swedbank missade när kriminella tvättade pengar och det får man kritik av åklagare för. Och det är ju fantastiskt, det är en straffsats som heter duga alltså. Det är ju det alltså. Det är ju verkligen kritik av åklagare. Ja, det handlar alltså om kriminella som tvättade pengar i banken och då får man kritik av åklagare. Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten hade ingenting att säga till bankhelvetet. Ja, vad ska man säga? Det är ju som det är och föraktet för bankfolk. Det kommer att växa till sig. Tro ingenting annat. De om några har haft chansen och möjligheten att säga ifrån. Det gjorde de inte. Varför gjorde de inte det då? Verkar inte det lite dumt så här? Ja, och hur finansierades IS till exempel? Hur gick det där till? Vilka banker var det? Fanns det inte någon bank i Ukraina rent utav? Hade Swedbank grejer i Ukraina? Ja, det hade de. Jaha. Är det insyltat med det där? Har verkligen alla myndigheter missat det här hela tiden? Eller har de inte det? Ja, men i så fall skulle det här kunna vara jätteplanerat alltihopa. Tänk alltså vad konstigt. Ja. Tänk om någon har byggt upp dramaturgin med viss baktanke, med tanke på vilka opinionsbildningsmässiga effekter som ska uppnås vid varje enskilt händelseförloppsutveckling. Kan det vara så? Det är ju rena filmskaparen i så fall. Kanske de har en sån. Han Nushingare. Kan det vara så här? Är det här någonting han har hållit på med annars eller? Jag vet inte. Kanske. Kanske. Ja, ja. Ovaccinerade sjuksköterskestudenter nekas praktik, kan inte fullfölja utbildningen. Och det kan man väl säga är lite oförsiktigt gjort av den här människan som kanske borde tänka efter vad som är rimligt ur ett rättsligt perspektiv. Och nu förvisso nu begick ju inte då Adolf Hitler några lagbrott med något han gjorde, för han så var ju noga med att kom han själv på att det måste man vara noga med naturligtvis, för det var ingen annan som lärde honom det där, att man måste faktiskt ha lagarna i ryggen först, för då kan ingen komma och gnälla sen. Så nu hjälpte ju inte det den gången riktigt. Det skets ju med musiken då, skulle man kunna säga. Och det kommer inte hjälpa den här gången heller. Och det kommer att bli påföljder. Om inte annat kommer det bli påföljder i internationella instanser för det här. Att man kränker mänskliga rättigheter på det här viset. Det finns liksom ingen diskussion. Och stå då och gapa som då någon form av ansvarig på de här högskolorna då för sjuksköterskeutbildningen. Ja. Det är ju vad det är i det här läget. Och ja, där krävs det ju inte att man är, men det är klart, är man ditsatt på politiska meriter och så vidare i det här, eller för att man är korrumperad, ja då är det ju så naturligtvis. Men den här gången kommer det att kosta. Så är det också. Det här med att följa upp det här politiska spelet på det här sättet som egentligen är totalt regelvidrigt. Om man ser ur det större perspektivet och att vi har stukade regler här inne. Det är ingenting som skapar ett rättfärdigande på något vis. Och man borde så att säga tänka i de banorna.
Ja, Paulina Neuding är väl ingen stjärna direkt som jag ser på saken. Och nu säljer hon sina bulletinaktier för en krona. Och det kan man väl säga är någon form av signal om att hon vill inte hålla på med det där längre, tror jag faktiskt. Och ja, från vittnet utpekad mördare, vem var egentligen den här Skandiamannen? Och han hörde alltså till pusslet och det ville inte polisen skulle bli känt. Därför drog man inte in honom i utredningen och det gick ju inte att komma runt honom, sa då den här Christer Petersen. Ja, eller Petersson. Jaha. Ja, som sagt, det här med Stay Behind och så vidare, det är ju vad det är och ja. Och det kommer att visa sig faktiskt. Och helt säkert är att de här gångarna, tunnlarna och allt det här, det kommer att komma fram också i de här delarna. Jaha, och möjligt var det väl så här, Palmemordet kanske var ett streck i räkningen för det som, de som bekämpade den djupa staten i det här. Så kan det ju ha varit också. Det vore ju liksom tjänstefel av de som bekämpar den djupa staten att inte försöka värva och täcka upp för Olof Palme efter den här historien med Harvard. De som bekämpar den djupa staten måste ju ha insett liksom, nu har han rökt här, nu är han faktiskt möjlig att plocka sin jävla moraliska bakgrund till trots alltså. Så är det ju. Den sida som bekämpar den djupa staten måste ha försökt närma sig Olof Palme senast vid det här tillfället. Faktiskt. Det verkar helt hopplöst annars. Så det kan ju finnas flera underrättelsetjänster inblandade i det här med så att säga lite olika uppsåt i de sammanhangen. Vilket inte precis minskar möjligheten för att det faktiskt finns rätt mycket dokumentation i saken om vad som har förevarit och vilka åtgärder och vilka påverkansinsatser man har gjort i olika sammanhang. Det ska man också komma ihåg nu. Det här är inte riktigt så enkelt och säg bara hur vi ska göra så säger jag ja eller nej. Ja, ja, det är svenskt. Så kommer det inte att bli. Hur som helst. Boris Johnson finns på en sån här bild då med en blå tablett i vänster hand och en röd tablett i höger hand. Och där får man välja då som då för den västerländska befolkningen då i Europa. Får man då välja mellan den röda tabletten som är att köpa billig rysk gas och den blå tabletten är att försvara Ukraina mot Ryssland. Kanonval helt enkelt. Han vet hur man spelar för att vinna, så enkelt är det. Och han pratar ändå turkiska och han kan recitera Iliaden och Odysseen på grekiska. Och är inte, och hans farfar var alltså nere i de här svängarna i Turkiet runt Atatürk. Så där, så det ja, Fredrik Lozano och så vidare som där kom i det här skedet. Hur kommer då Doris Hopp in i bilden, Gunnar och Alva Myrdal på Västerlånggatan? Hur hänger det där ihop egentligen? Hur hänger det här ihop med Olof Palme och snus är snus och strunt är strunt oavsett om det befinner sig i politikers munnar eller då i polispromemorier som fanns då på en viss Carl Perssons kontor i kassaskåpet då och Palme ljög ju då rakt av och den, vid den tiden i alla fall så var det svårt att se att han jobbade åt någon annan än den han hade jobbat för tidigare då i form av den djupa staten och ja, hur mycket var det här egentligen i olika sammanhang? Han ser ju ut att ha haft en hel del facetter på sin sten i det här. Det är inte i närheten av så enkelt som vi ser i de böcker och de alster som har presenterats för befolkningen i den här frågan. Det finns inte en chans. Inte en möjlighet. Ja, han bodde i alla fall i Gunnar Alvar Myrdals lägenhet på Västerlånggatan så, och man kan väl tänka sig sådär och
Han vänstergängade ju också enligt uppgift då i olika sammanhang. Och det här är naturligtvis någonting som säkerhetspolisen har koll på. Hur de nu kan vara så dumma. Men som sagt, det säger lite om hur hierarkin ser ut i det här landet. Och de var väl rädda om jobbet de också då, kan vi väl tänka oss. Problem för flera appar, Google Cloud kunde ligga nere här igår en stund och det var mörka moln över Svealand, tyckte vi. Och Svenska kyrkan ber samerna om ursäkt för övergrepp. Och det var väl så att det tåget gick väl ändå häromdagen, va? Det var väl inte kanske dags nu. Och ja, Antje Jackelén är väl så fel ute som det går just nu. Det kan vi väl vara helt överens om faktiskt. Men det kan väl bli bättre kanske. Lyxkryssaren backade ur miljonaffären och det är Sundsvalls tidning i det här. Det är återkommande någonting i Sveriges Calcutta. Och vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Ja, som sagt, när till och med konsultfirman till kommunen för ledarskap heter Vanguard, ja, då får man nog fan dra öronen åt sig alltså. Så är det. Vi noterar i alla fall det där. Och ja, Ryssland presenterar ett litet flygplan då, en Sukhoi SU-75. Som är kodnamnet Checkmate, det är ett diskret namn som talar om att det här är ett plan som ingen behöver bry sig om. Jo, eller ja, det är ju som det är nu. Alltså, optiken är allt. Det handlar om opinionsbildning. Inte ens namnen längre försöker aspirera på någonting annat. Det är bara så. Och ja, vi befinner oss på upploppet här i början någonstans och nu ska vi så att säga det här klaras ut en gång för alla. Och som av en händelse då så visar sig att en kvinnas eget immunsystem har möjligheten att kurera henne från HIV då. Och det är ju bra att det löser sig alltså, men frågan är vad var det här nu egentligen då? Vad var det för någonting? Och ja, det där med, på den tiden var det ju inte riktigt aktuellt att undra att de hade, eller undra om de hade möjligtvis manipulerat de här testerna. De här testerna var helt vaj liksom. Och sen gick det därifrån. Och det skulle man ju kunna tänka sig, det borde man ju kunna fatta efter en halv sekund i en större del av befolkningen än vad som skedde den här gången. Det kan man ju säga. Alltså när man inte, om man inte fattar efter några dagar att det där är ett opinionsbildningsstunt, då får man nog fan se att, och då blir all den här frågan om, vi lägger inga virologiska aspekter på det helt enkelt, får man säga då. Det är så man förhåller sig, det där det verkar, ja, vi kan ju inte testa för det, då kan vi ju ingenting. Hur vet vi att det finns ens alltså? Att det inte är något annat? Ja, det kanske är de här vanliga sjukdomarna som det alltid har varit. Jaha. Ja, fast nu har de satt ett namn på dem allihopa. Ja, men vad fint då. Ja, ja. Ukraina talade om för EUs ledare för att pigga upp så här lite igår. Då att man ska förbereda sig för krig med Ryssland. Och då är det ju lite bra när makaronen har gasat på det här och när Peter Hultqvist är beredd att skicka ner trupper. Det är ju så att säga, trummorna mullrar ju mycket, mycket mer doft alltså vid horisonten. Och det är nu man vill veta så exakt, Hultqvist, vad är det de ska göra? Vad har de samövat för någonting? Och vad är liksom själva de strategiska och taktiska överväganden man har gjort i det här? Vad innebär det här för någonting och vad ska man uppnå med det här egentligen? Eller vad ska de bara åka ner och hålla varandra i hand och stå i ring och sjunga Kumbaya? Eller We Shall Overcome? Eller? Ja. Ja, ja. Det är ju bra. Det är ju mycket diskussioner om de här med små kärnkraftverken och
man har ju då påstås konstruerat en bil då för ett antal många år sedan då med en jätteliten reaktor då. Och vi får väl se vad det där är. Men bilkörningen, den är ju liksom ingen jättedel av de här kolväteutsläppen då. Faktiskt. Så där så. Men vi får väl se vad det blir av det där. Och där det är kallt så är ju elbilar kanske inte sådär jättehundra alla gånger. Och det är ju lite grann det här med klimatet då. Och vi konstaterade då att 1938 så börjar man ju köra rätt hårt med det här att världen blir varmare och Svalbards isar, de minskar då jättemycket och isbrytare behövs inte då så, och hela Svalbard var liksom barmark. Och BIS infördes 1931 kan man säga, så det visste man skulle bli skuldmättat från början, så ja, ni fattar ungefär hur det är. Och kärnvapnen hade aldrig uppfattats som farliga överhuvudtaget om inte medierna hade talat om att de var farliga. Så. Det är bara så. Det var inte så många där upptäckta. Och de som var där, de kunde kanske inte prata sen. Så hur gick det här till egentligen? Med vilket syfte gjordes vad av vem i den här opinionsbildningsstrategin? Ja, ni hajar helt enkelt. Jaha, järnvägsbron i Bergeforsen är avstängd tills vidare. Varför blir det här jävla tjatet om Sundsvall hela tiden? Jo, det är därför att det ligger exakt där det ligger. Det är någon som har tänkt till där från början. Så, och man behöver bara läsa på lite om som är med Wallenberg i efternamn då och hur det här gick till. Det har vi delat i den här om dagen också. I den meningen. Det har liksom tänkts till ordentligt ur ett planeringsperspektiv. Och därför har man så att säga lyckats gjort ett miniatyr Stockholm på något vis i den meningen, alltså när det gäller korruptionen. Fast ändå inte miniatyr. Sannolikt bra mycket mer vidsträckt. Nu ska inte jag säga så mycket i den meningen, men ja, det är i alla fall som det är helt enkelt. Jaha, ekot på en minut körde vi upp. Det går trögt att få ihop så mycket poliser. Det kan man aldrig föreställa sig. Och det är väl inte så många som är så hugade att bli poliser av rent moraliska och etiska aspekter helt enkelt. Det är mera inne med att tjäna pengar. Och då är det ju så helt enkelt. Och frågan är väl vad som är värt någonting på sikt i det här. Och Nordea tycker det också är bra med investeringar som ger avkastning, och därför har man då en massa kontroversiella oljebolag kvar i sin portfölj. Och genom det ägandet så försöker man påverka bolagen att gå i rätt riktning, säger man. Och det menar man naturligtvis då att de ska bli mer lönsamma så att Nordea tjänar mer pengar. Det är, men man kan ju i alla fall tänka sig att någon tror att man tror att det betyder att de skulle vara mera inriktade på miljö och klimat då. Men så är det ju inte naturligtvis. Och underlivsporslinet med Y-front då, Försvarsmaktens stora hövding, undersöker möjligheterna att skjuta upp egna militära satelliter som kan spana och sköta kommunikation då. Ja, säger då överbefälhavaren Mikael Bydén. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det egentligen. Det får väl stå som det står. Och som sagt, det här med då Bronx och hur det här kom till då. Stadsdelen Bronx i norra delen av New York har faktiskt fått namn av den svenska immigranten Jonas Jonsson Brunk, som kom till Nya Nederländerna alltså 1639, som den dåvarande kolonin hette. Bronk, som han även hette, köpte land från Nederländska Västindiska kompaniet och fick, och även flera lokala stammar av Lena Pein-indianerna, Lenape-indianerna heter det. Till slut fick han tag i 500 hektar mark mellan Harlem River och
Aquahong, som senare blev kallad Bronx River. Både engelska och nederländska invånare kallade detta område för Bronx, då, med CK, Bronxland. Och det är ju en, ja, vad ska vi säga? Så där ser det ut när man vill skära av strategiska flöden, kunna ta tull. Som varför Stockholm har, eller vilken stad som helst, eller har tullar helt enkelt. Norrtull, Roslagstull, Hornstull och så vidare. Mm. Det är så där. Det har fungerat. Det är svenskt helt enkelt. Ja. Och det är synd om investor nu Pilutta Pilutta, och det är en gammal val och känd säljstrategi naturligtvis med glasmästaren för barn och sån grej. Och här har vi en expert som säger att det är mycket ovanligt att någon döms för spioneri, och det kan man ju se på fler sätt då, alltså vad det beror på. Ja, de kan ju inte sälja grejerna. Då måste de sälja dem till andra sidan, och då blir de ju lite omoderna på den sidan som hade dem först, och då får de sälja nya dit och sådär. Ja, man håller på sådär kanske. Men det är ju bra om man kan styra efterfrågan, menar. Men så skulle de aldrig göra. Nej. Men det är ovanligt att någon döms för spioneri. Men de måste, kommer inte de själva. Nej, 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 okej, okay, det skulle man aldrig komma att tänka på. Faktiskt. Och som sagt, Ericsson är ett privat bolag som dessutom är vinstmaximerande. Och då borde det väl handla om industrispionage i alla fall då, och det i sin tur borde handläggas som ett civilt mål, med andra ord. Och en vanlig sketen tvist, i alla fall inte ett brott mot den svenska staten. Så mycket kan vi ju konstatera. Det borde inte falla under något jävla allmänt åtal i den meningen. Så. Men nu är det ju inte så när det gäller de här bolagen i det här. De, ja, det är som det är helt enkelt. Det är lite särbehandling, lite lätt, men det har, jag tror jag vi har gått igenom några gånger. För övrigt ska ni ha ett jävligt stort tack för det här förra myset. Vilket support du var. Fantastiskt, vad bra. Vilket drag. Vad bra, duktigt. Kul, måste jag säga. När jag kommer ihåg det också. Jaha, och... Säpo säger att det kommer ta tid, och det tror väl fan det när det gäller den här utredningen om det här spionaget nu. Och varför kommer den att ta tid? Och ja, som vi har sagt då, vi kommer tillbaka till det här. För ibland så tänker vi till när vi öppnar käften och sådär. Och det här är ett sånt tillfälle då. Och om det här ska då lira då i steg så här då, om vartannat till exempel, eller 2-2, eller hur nu är takten är tänkt att vara. Så... kan ju behöva dra ut på tiden för att inte tala om vad det här egentligen handlar om. För det i sin tur kanske skulle kasta ljus på saker som inte ska kastas ljus på ännu. Som i sin tur ska belysas utifrån andra utvecklingsförlopp. Låt säga Estonia, Palme, ja, något annat fint som de har hittat på då. Sådär. Hammarskjöld eller något. Anna Lind eller... whatever. Ja, och då kanske det här måste dras ut på tiden för att komma i resonans, alltså samma svängningar med utvecklingen av de perspektiven. Så. Och då kan det faktiskt vara så här att det här kan ta lång tid. Det kan ta hur lång tid som det krävs faktiskt för att det här ska komma i takt. Därför att tro att säkerhetspolisen just nu sitter med eget fögderi och fattar beslut om vad de ska sysselsätta sig med. Och så vidare. Det kan ni bara glömma. Det händer ju naturligtvis inte. Lika lite som att man tänkte att Ericsson ska få hålla på. För det fanns ju inte på en karta. Det hade man tagit tag i långt, långt innan Donald Trump blev president. Och frågan är ju när det varskoddes. Till och med. När stämningen blev lite dålig och började egentligen tyckte att nu står vi lite i brygga här, va? Mm. Men det kan nog vara bra mycket länge sedan. Det kan det nog vara. Faktiskt. Det kan vara riktigt länge sedan. Så.
Jaha, och som sagt, sen tidigare sitter en högt uppsatt chef på en statlig myndighet häktad för grov obehörig befattning med hemlig uppgift i samma ärende. Han har arbetat på Säpo och inom Försvarsmakten, som nyligen avslöjade DN att han även arbetat på kontoret för särskild inhämtning, en del av militära underrättelse- och säkerhetstjänsten, KSI alltså. Och som sagt, det finns ju massa saker om att säga. Trillar de inte omkull och drunknar i sjöar utåt Sollentuna till, så gör de en massa andra saker på det där KSI-stället. Det är ju lite som det är, och en del som jobbar där heter Lundin och Bertil i förnamn och varit kompisar med Carl Bildt. Och Bertil Lundin, han hade en viss aning om vad Stay Behind var för någonting. Det kan vi vara helt övertygade om faktiskt, och så vidare i det här. Det har funnits en massa saker hit och dit i de här sammanhangen. Det är säkert. Jaha. Patrik Kronqvist, så kan Kina styra vad som står i svenska böcker i Expressen. Och då kan man väl säga, det är liksom något konstigt med den här rubriken kanske då sådär. Och om Kina kan styra, kanske det finns andra länder som har gjort det här också då. Jag vet inte, och vi skulle väl aldrig ägna oss åt några kartbildsförändringar här med Mercator-projektion till exempel. Det är ju verkligt seriöst gjort, och det är ju bra för alla människor att få den uppfattningen om det här, hur det här ser ut alltså. Ja, hur var det där med Mercator och Mercator-projektionen och det här med handel och merkantilismen, och hur var det här egentligen? Ja, allra känsligaste tycks det också vara med kartor. Sedan 2016 måste alla kartor som produceras i Kina visa landets anspråk på områden i Sydkinesiska sjön och på den indiska delstaten Arunachal Pradesh. Och eftersom en stor del av produktionen av kartor och jordglober sker i Kina, får skolelever världen över därmed lära sig Kinas felaktiga territoriella anspråk. Jaha, sådär. Men det skulle aldrig begagnas här i väst, och har aldrig gjort det heller i något sammanhang. Och det kanske är meningen faktiskt att folk ska se det med en sån här artikel. Skulle det kunna vara så? Ja, det skulle det kunna vara faktiskt. Ja. Och när vi bedrev koloniverksamhet eller kolonialvälde i Kina, då var det för Kinas bästa då alltså, eller allas bästa var det kanske till och med, ja. Det var inte någon exploatering eller sådär då. Nej, det var ju liksom schysst sådär, ja, och det var ju länge sen, och så det har ju varit så bra där så sen dess då, eller sen kom det någon grinig diktator och, eller det kom han ju inte heller, utan han var ju också så att säga härifrån. Hur kom det där sig egentligen? Att det kunde bli så där konstigt. Men det är alltid de andras fel. Det är aldrig vårt fel. Det är själva kvintessansen i de här resonemangen. Jaha. I den bästa av världar gör då förlag och kartproducenter förstås om natur och kultur och slutar trycka sina böcker i Kina. Man kan väl säga så här, att i den bästa av världar så verkar då natur och kultur kunna hålla käften och sluta trycka böcker överhuvudtaget, eftersom de uppenbarligen är intresserade av en annan version av, ja, det spelar egentligen ingen roll, de är uppenbarligen inte intresserade av att trycka den riktiga versionen. De har väl tryckt Mercator hela tiden antar jag, eller? Har de tryckt någon annan kartbild? Eller? Jag vet inte. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Jaha, det finns rent av exempel på utländska förlag som har stoppat utgivningen av Kina-kritiska böcker på hemmaplan av rädsla för att svartlistas av kinesiska tryckerier. Ja, men det är väl en fördel då det här med marknadskraften, att det kan bli så här. Det är väl ingenting att gnälla över. Eller? Men då ska de gnälla över att den kinesiska staten är större och starkare. Men då ska de gnälla på alla som är större och starkare än vad de själva är då. Men det ligger nog i farans riktning i och för sig. Men är det verkligen ens, hur jävla dumt får det vara liksom? Ja, ni fattar ju det här. Det är ju som helt otroligt alltså. Men att en sån här kommer då, sådär, att visa problemet är förstås lättare än att formulera en lösning. Men bästsäljande författare skulle kunna göra en insats redan nu för att stärka motståndskraften mot kommunistregimen, vägra att låta era böcker tryckas i Kina. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är helt enkelt. Ja.
Det är ju, det orsakar förstås stor skada även om det är privata företag som böjer sig för regimen och sprider dess världsbild. Och Kinas viktiga roll som både konsument och producent gör att censurmyndigheternas arm kan nå långt utanför landets gränser trots att det finns konkurrerande tryckerier. Ja, alltså, vad är det, inte vinstmaximering man pysslar med? Vad kommer här och gnälla nu då liksom? Håll käften, deal with it liksom. Det är, vad är problemet? Det är ju som hela tiden det här. Då ska det ynkas liksom. Ynkepynka. Det är ju liksom helt bedrövligt. Så jävla svenskt alltså. Ja, intervju med EU-parlamentarien Christian Teres. Vi i öst vet vad tyranni är. Och det här är ju egentligen ganska givet och glasklart faktiskt. Att som exempel på de inskränkta rättigheterna tar Christian vaccinpasset. Det infördes för att underlätta den fria rörligheten inom Europa, men istället har passet i många länder kommit att användas som ett villkor för människors grundläggande fri- och rättigheter. Det kan gälla rätten att arbeta, att söka sjukvård eller till och med helt vanliga vardagssysslor som att handla mat eller lämna barnen på förskolan. Och ja, vad finns det att säga egentligen i den här delen? Mer. Vi kommer att gå runt det här tills vi alla känner att nu får det fan snart räcka. Det gör vi redan nu, men som sagt, det är några varv till runt granen som gäller alltså. Och vi har väl slagit lite slag för det här med att antingen får väl Kamala Harris och eller då underlivsporslinet kliva av här av en eller annan anledning. Det skulle ju vara lite kul om det blev så att underlivsporslinet, men han har förmodligen mycket kvar och måste göra sådär, men det skulle ju vara lite festligt om det här trummar upp nu i Ukraina och Sydkinesiska sjön då, eller runt Taiwan där. Mm. Och sen då avgår då underlivsporslinet under någon sinnesförvirrad paragraf då sådär då. Eller paragraf, någon sinnesförvirring ska jag säga. Ja, och så blir Kamala Harris överbefälhavare. Får två sådana fronter. Då kan man säga Joint Chief of Staff. De kommer få vänta på det här biset. Då. Inte Bank of International Center. Beslut i stort då heter det. BIS. Ja, det heter också BIS. Ja. Då, som ska komma då från överbefälhavarna. Det lär hon, ja, hon lär bli svaret skyldigt om vi säger som så alltså. Det är nog rätt så säkert, ja. Damlandslag anklagas för fusk mot som har vi sett målvakten könstestas. Och det där är ju, nu måste vi dra det här till sin spets naturligtvis. Vi måste låta dem förgöra sig själva. Så vår syn på det här, det är ju alltså den att eftersom vi har då ett oräkneligt antal kön då, så om någon nu anser sig vara kvinna så behövs det ju ingen utredning, det räcker ju med vad vederbörande anser. Det måste ju vara så. Det kan inte vara på något annat vis. Och det här dumheterna, de liksom, vadå könstestas, dra åt helvete. Hon där med stora skägget och basrösten liksom. Mm. Hon säger att hon är kvinna. Men då säger att hon ljuger. Men det kan jag säga så här, det missar ju inte i så fall alltså. Fy fan alltså. Det är fan med det att diskriminera alltså. Det är det. Ja, och så här tydligt måste det bli alltså med den här optiken. Och som sagt, för att ta oss lite på orden då, så måste vi meddela att den som tankar diesel måste räkna med att literpris går över 20 kronor vid nyår. Yes! Yay, yay! Direkt den 1 januari höjs priset med ungefär en krona per liter, men mer inblandning av biodrivmedel ökar priset mest. Den exakta höjningen avgörs bara någon dag innan, säger Stefan Samuelsson, retailchef på ST1 till Dagens PS. Ja, jag vet inte. Ni har väl sagt det där någon gång. De flesta har förstått poängen vid det här laget. Och vaccinjättarna gör lite vinst i de här sammanhangen. Och det här är rätt mycket pengar. Och de tjänar då 1
eller 1000 dollar per sekund, och det är rätt mycket pengar. Och man kan säga att sammanfattningsvis, det visar ju att det är ganska korkat att ge bort offentligt finansierad vetenskap till stora läkemedelsföretag alltså, eller enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressen. Det är helt enkelt hål i hela jävla huvudet. Det är också så här, de här grejerna börjar ju bli liksom rätt raka och enkla på det sättet, och det blir det för vi nöter dem så mycket, och vi kommer att få fortsätta nöta dem här oändligt mycket. Och sen till slut när vi låter som en hel skog med änter som står bara, då kommer folk känna igen sagan. Ja, goodbye Kamala, White House may be preparing to oust Vice President, report suggest. Och som sagt, det som vi sagt då, det är, ja, det blir hon ÖB, så blir hon ju det med tiden då. Eller också så lär hon få gå, va? Det där går ju inte att ha kombinationen som den är heller. Hon har 28% nu. Och det är nog glädjemätning så det räcker och blir över faktiskt. Men det är lite speciellt får man ju säga nu. Och vem som helst som föder ett barn då enligt svenska skattemyndigheten, man ändrar sig då till könsneutralt språk. Och den där jävla skattemyndigheten är naturligtvis någonting som har använts i politiska sammanhang in absurdum i det här landet. Givetvis är det på så vis. Det kan inte vara alltså i alla andra länder men inte i Sverige, och det handlar om möjlig institutionaliserad korruption. Jag ska inte vara sån, men jag har faktiskt känt, eller jag känner fortfarande då, en skatterevisor. Och det kan jag ju säga så här, att det är ingen risk att det är helt korruptionsfritt i den där myndigheten. Faktiskt. Det var, så sagt, han tog det med glimten i ögat på den tiden, och han, idag kanske, jag vet inte, men idag kanske det inte är riktigt lika roligt, men då skrattade vi åt det där lite grann på den tiden. Och ja, och om det finns ett oräkneligt antal kön så kan det rimligtvis inte finnas könsdiskriminering. Det går ju inte. Det kan inte vara så. Det kan inte vara både och. Jag menar, hur många har rätt att tycka att de har samma, tycker, ja. Och hur vet man vad någon annan tycker? Och ska man ha ett avtal på det kanske då? Så inte vederbörande ändrar sig från en dag till en annan. Vad händer då då? Och de här, så att säga, lite fluffigheterna, de blir ju någonting som ställer till klara problem för logiken med tiden. Och det är ju nästan som man anar att det är fan själva syftet med dem alltså. Alltså de här lite lätt märkliga konstruktionerna som dykt upp under senare år. Kan det vara så? Kan det vara så? Det kan det nog fan vara. Ja, och det kan vara så att de här senare årens acceleration i de här ändarna kan till och med vara så att någon hade tänkt till det, att nu får vi sätta stopp för det här för tid och evighet. Vi gör så här. Det kan till och med vara en kvantdator som kom på det. Och för detta, höll jag på att säga, FBI-anställda eller numera visselblåsare avslöjar att Bidens justitiedepartement aktiverade kontraterrorismdivisionen, ja, mot barns föräldrar då i de här sammanhangen, och har använt då, ja, det här till, alltså inte, alltså löjliga inrikespolitiska frågor. Vad fan är det här för någonting? Är det, man kan väl säga så här, att när det här avslöjandet kommer nu, så kan vi väl säga så här, det här verkar ju inte så där jättebra för budgeten på FBI helt enkelt. Det är möjligt att några tycker att de har nog lite för lite att göra ändå alltså. Ja, och det är inte frågan att de ska få mer uppgifter här nu. Nej. De tycks prioritera lite snett kanske. Så, de verkar inte ha det riktigt skarpa omdömet för att hantera så mycket frihet som de har haft då. Kan vi uttrycka det lite annorlunda ytterligare. Jaha, och Biden, han förvånar journalisterna med kommentarer om det här med olympiaden i Kina. Och ja, han fick frågan på tisdagen om en officiell amerikansk delegation kommer att resa till vinterspelen i den kinesiska huvudstaden i februari. Då svarade Biden så här, jag är delegationen. Och som sagt, det är ju frågan om vad som händer först här nu.
Han verkar å ena sidan inte fullt tillräknelig. Och jag tycker det skulle vara lite party med Kamala Harris som resident då. Det skulle jag tycka var kul faktiskt. Och lite, ja, lite hotspots där som båda sidorna koordinerar och hon har ingen aning liksom. Det har hon naturligtvis, men det skulle se lite kul, det skulle förvåna många faktiskt. Det kanske behövs sånt i det här läget. Det ska man heller inte utesluta. Vi vet ju inte riktigt vad de här datorerna bedömer. Vi har ju inte riktigt de, så att säga, tillgången på preferenskartor som de har. Va? De kan ju mäta det här hur bra som helst. Och veta ungefär hur reaktionerna blir hos en befolkning. I ett eller annat fall då. Beroende på inputs då. Och lindatan. Och om vi säger som så är det här med kontroll över telekominfrastruktur, det är oerhört viktigt för Kina. Så varför är det inte lika viktigt för andra som i Sverige då till exempel? Om man pratar då om utrullningen för 5G i det här sammanhanget. Ja, och sen den här evighetssymbolen. Alltså man skulle nästan kunna tänka sig att det här jävla Ericsson-grejen, alltså, det ska finnas kvar. Alltså, men det kommer ju samtidigt upp till varje enskilt land. Och då är det nog också så här att det landet bör nog kanske ha en konstitution värd sitt salt. Om inte det här ska skita sig big time alltså. Ett litet förstatligande i den delen av telekominfrastrukturen och sen en konstitutionell reformvåg då, för att så att säga det måste finnas någon form av rollmodell alltså i det där som det internationella samfundet faktiskt är överens om ska gälla. Och det ska utgå ifrån befolkningen, inte från enskilda nyttomaximeringsintressen. Så där finns det en roll för ett FN, om vi nu ska kalla det för det. Och det kan man väl göra. Och så får man göra så att det är lite markör för ett datum då man bestämmer sig att nu ska det här ske utvecklingsvis åt ett annat håll och så vidare. Ja, ni förstår ungefär hur det här är planerat i så mått. Och det måste bli som det blir och det måste ske i en viss given ordning faktiskt. Och kineserna tycker i alla fall att informationsteknologin kommer att vara djupt integrerad med ekonomin och samhället med målet att stimulera internetinnovation och skapa en affärsboom, tillade ministeriet då för det här. Samtidigt arbetar myndigheten med en ny typ av tillsynssystem samt åtgärder för att skydda användarnas personuppgifter och data. Mm. Det kan vara så att Kina faktiskt är medvetna om vad det här måste bli för någonting. Och det gäller dem också. Och kan man stå för det på det viset? Och inte bara egentligen tänka att det här ska bara gynna mig. Eller främst gynna mig och min egen, mitt materiella välstånd och så vidare. Ja, då är det ju så. Jag vill inte vara filosofisk materialist, måste man nog kunna säga till sig själv uppriktigt. Jag måste vara trygg i att jag kan göra saker för andra utan att få en massa egen bekräftelse. Sådär. Det kan ju vara en bra grej också. Och ha en liten aning om. Alltså, föreläsning torsdag den 25 klockan 18 då och 1000 spänn liten då körde vi på bilden här idag och det körde vi på föreläsningen också då, passande nog eftersom det kommer samma anstrykningar som vanligt i det här. Anmälningar sker till mail dfanmälan eller dfananmälan kanske man kan säga det, @gmail.com alltså, och det är nog bra om ni står på lite där skulle jag säga. Och möjligen försöker vi få till, jag har en på lördag också men den är också full. Och den var full på en gång och den var aldrig något annat än full, den här föreläsningen som jag uppfattade det. Men, det är i alla fall lite så. Och ja, det är då på torsdagen den 25. Det där rör sig om. Ja, Amazon, de kommer inte acceptera brittiska visakort längre. Och
Och man kan väl säga att det blir säkert populärt på några ställen, andra inte fullt lika. Advokat i USA anklagar Evolution för att ha bedrivit illegal verksamhet. Vi kan väl säga så här att det här penningvaskandet i de här spelbolagen, det är vad det är helt enkelt. Och det här kommer naturligtvis, och det här gäller då bolag, eller vad säger jag, länder som är satta under sanktionssystemet där från USAs sida. Och det är naturligtvis någonting som är allvarligt om svenska bolag håller på att bryta mot det här med penningvaskarverksamhet. Det kan man ju säga är sällsynt olämpligt. Faktiskt. Som Iran till exempel. Och så kommer Evolution där och kanske vaskar ur ett par spänn. Mm-hmm. Det kan ju också till och med att man har satt i system att göra så. För att just därför. För det har ju hänt förr att amerikanska myndigheter har sett mellan fingrarna med Ericssons verksamhet i Iran till exempel, eller Syrien, eller Sudan, eller sådär. Och kanske så är det här en konsekvens av det som vi ser nu. Fast nu låter man den djupa staten förgöra sig själv, helt enkelt. Ja, pressträffen om Estonia då som Cantwell, och det handlar alltså om timing när det gäller tidernas största folkbildningsprojekt, och en elefant kan bara ätas upp en tugga i taget. Det är faktiskt egentligen inte så mycket svårare än så om man tänker efter lite i det här. Det är faktiskt inte jättemycket mer komplicerat än så. Leif G.W. Persson kritisk mot Netflix-serien om Skandiamannen, som sagt, det handlar om timing. Det är vad det här handlar om, och det var där vi började allt det här. Folkhälsomyndigheten backar. Alla med symptom ska testas igen, och nu är det snart jul. Det blir några varv runt granen. Och det sammanfattar väl ungefär det här myset i dag. Och ni ska ha det största av tack. Och ni som har chansen och möjlighet att gå på föreläsningen, anmäl er snabbt, för det kommer inte att... Nu har det varit rätt många föreläsningar här i rad. Jag kommer inte ihåg hur många det är ens. Men, ja, det är väl något år här eller sådär. Så det har varit fullt sedan dess helt enkelt. Och ja, ni är i alla fall hjärtligt välkomna hur som haver. Och vi ska försöka öka utbudet lite på föreläsandet här. Vad det lider. Och meningen är att jag och Conny då på den här torsdagen då. Och vi kommer att stå på som vanligt även i de här sammanhangen. Och ni ska ha det absolut största tack, som sagt. Tack för allt ni gör, och tack för att ni utvecklas så fint som människor. Det måste ni faktiskt ha med. Och sen önskar jag härskapet en trevlig onsdagkväll. Och sen hörs vi absolut senast på fredag. Okej, trevlig kväll.